Jag strömmar. Jag ska byta lite lockgrejer här. Ingen, hur lång tid har det gått liksom sen vi gjorde simulatorsönder ihop? Och så direkt ett hundradelen så är vi tillbaka. Ja. Ja. Nu ska vi se om jag kan se. Nej, jag kan inte. Options. Jo, titta där. Gameplay, screen, audio. Master volume. Jag sänker lite grann. Och så ja, väntar jag på att streamen kommer igång också. Resume. Så jag har inte riktigt. Jo, där. Nu ska vi se här. Det står att streamen är igång, men jag ser ingenting. Nej. Jag ser en hatt. Mannen i hatten. 15 år senare. Det är nog jag. Ja, jag tror det. Starta. Du är synlig på internet. Oh my god. Och det verkar som att det verkar vara okej. Och det är nog jag. Ja, jag tror det. Och jag hör vårt eget ljud, så då stoppar jag feeden och säger hello queens and kings of Los Interwebos. Hedlund här från oneman20voices.com med ett nytt avsnitt utav den här streamen till förmån för Rädda Barnen. Barn ska få vara barn, tycker jag. Är det så att du är här och tittar för första gången, så säger jag välkommen. Christian Hedlund heter jag jobbar som röstskådespelare och dubbar en hel del tecknade serier och filmer. Och främsta anledningen till att jag älskar det jobbet, det är att det handlar om underhållning för barn. Det handlar om att stimulera deras fantasi, hjälpa dem till lek och att låta barn få vara barn. Men tyvärr så är det inte alla som får den möjligheten. Allt för många barndomar förstörs av till exempel flyktingkatastrofen på Medelhavet. Vi har andra konflikter och naturkatastrofer. Och jag vet att jag kan inte rädda hela världen på egen hand. Men jag tänkte att kanske kan du och jag tillsammans göra någonting. Så därför startar jag den här insamlingen. Om du har möjlighet att bidra till insamlingen, så jättetack från djupet av mitt hjärta. Alla reklamintäkter från de här streamarna kommer också gå under, som de pengarna jag får in under insamlingstiden kommer också gå rakt in till insamlingen som avslutas 26 december, såklart. Och målet var att samla in 10 000 kronor, och det tog ungefär en och en halv vecka, för att ni som följer mig är helt awesome. Och nu är vi på 23 000 kronor till förmån för Rädda Barnen, vilket är, jag bara bugar och bockar inför er, för att det är så himla roligt att vi lyckades. Men jag har en liten dröm att vi kanske skulle kunna nå 25 eller kanske 30. För det är några dagar kvar. När vi spelar in det här, det är den 19 december. Och jag säger som vanligt, välkommen till streamen. Det är 46 personer här nu. William Jonsson, 00 Fille, MS Gaming, Thure Gaming, Koppen, Adam Nord, Elis Mera är här. Och eftersom jag säger vi, så vet du ju, du har ju sett redan i titeln. Du ser ju honom framför mig i bild nu. Här, där står han och ser mystisk ut. Vadå? Mina damer och herrar, min kära vapendragare från Simulatorsöndag. En av Sveriges kanske mest, förmodligen mest erfarna speljournalister genom tiderna. Och den där jäken som drog ner mig i simulatortröskel genom att introducera. Förlåt. Ja, jag vet inte. Jo, jag hade mycket att ta. Vad hände med mössan? Jag bytte. Mitt framför ögonen. Mats Nylund, hej! Hej! Ja. Ingenting har förändrats. Som aldrig har varit isär. Vill jag på ja. Mannen, i, mannen, myten, legend. Mannen, myten, legenden till och med skrev Adam Karlsson i chatten. Ja, jag ska klippa dig. Ja, jag tycker att du ser lite. Det står där. Vad hade jag i handen? Är det en hund? Ja, jag har en hund. Det var rea på dem för några år sedan, och den har tydligen varit kvar. Mitt konto är tydligen kvar. Jag ska vänta, den ligger här och det ser jättekonstigt ut förmodligen på din skärm. Men alltså, vadå hund? Alltså, oj, vilka zombieögon han har. Nej, det var bara... den kan hjälpa till att lite reda på fågel. Det finns ju massa sjöfågel nu man kan skjuta. Fisk och mitt emellan också? Nej, mitt emellan är väl typ... Bad dog. Nej, den är jättefin. Jag tror man kan köpa godis och halsband och grejer till, men det har inte jag gjort. Jag köpte hunden och sen orkade jag inte träna upp den. Sen har jag legat i träda med The Hunter. Men... Saknar ni inte Arctic Truck? Det gör jag, säger Adam Nord. Not. Kommer du ihåg Arctic Truck, Mats? Ja, saknar är väl inte ordet kanske. Och jäklar, har du Hubble-teleskopet på ditt gevär? Eller vad är det där? Alltså, det här var det första gevär jag köpte. När kom spelet? 2009, 2008 någonting. Shit. Det är Winchester... eller 300 Winchester Magnum. Går att skjuta allt med det här geväret. Men är det jag har? kan vara.
Det ser ut som det, fast du har så mycket sämre kikarsikte. Jo, men det var det jag menade. Kolla inventoryt. Vad har du för kikarsikte? Det är det värsta som, det är zoom-kikarsikte. Jo, tack. Men tryck på i kan du kolla ditt inventory och se vad du har. Vad ska det heta? Det heter 300 Bolt Action Rifle Composite. Ja, det är geväret. Ja. Och om du klickar på siktet så ser du vad du kan byta till. Det är 3-9 gånger 40 mm. Om jag klickar på siktet som jag har alltså? Ja, om du kollar geväret på slott 1 där. Ja, precis. Klicka på kikarsiktet till höger om det. Ja. Så ser du om du har några andra du kan byta till. Jag har typ 8 av samma. 5 av samma har jag. Man registrerar såna här paket som vi har fått. Just det. Av vänliga människor på Avalanche eller Expensive Worlds. Så får man flera. Mats, är du med i Nördigt, undrar koppen? Det är klart jag är med i Nördigt. Ja, det är klart han är med i Nördigt. Satt nyss och kollade. Och nu börjar det regna också. Ta på en halsduk. Nej, jag har ingen halsduk. Adam Nordskred. Jag har den här tjusiga vintermössan. Har du också Picadoll? Jag har faktiskt plockat fram en som jag inte visste att jag hade. Men det här är någon special. Det här är ju typ machete om man kommer ut och bara... jag tror att de grejerna ingick i det här paketet som vi fick. Jaha. När vi gjorde simulatorsönda senast. Huh. Det här fågeljakt... vad heter det? Bird Hunting Edition, den som sålde boxad. Ha. Har du mask på dig? Är det meningen? Har jag mask? Ja, du ser skitskum ut. Mess Gaming skrev, tack för att du gör ganska roliga videos. Det där såg jättesuspekt också när du bara kröp fram i midjehöjd mot mig. Gör inte det igen. Kan du se när jag friar mitt huvud och tittar åt där? Ja, jag ser ditt. Ja, det gör jag. Du håller på att vrida nacken utav dig. Men hur kopplar man loss kameran? X. Ja, men huvudet. Kan man inte se sig själv ut? Ja, precis. Jag tror det går att se sig själv. Jag kommer bara inte ihåg hur man gjorde. Var det F1? Nej, F2. F2! Åh, hjälp! Men varför ser jag ut som Michael Jackson? Budgetversionen? Jag vet inte. Jag ser ut som jag. Huh. Vänta nu. Ja, just det. Man kan... Holy crap. Ta en ny... Ja, skitsamma. Ska vi gå ut och leta upp lite djur och skjuta? Frågan är, ska jag ha med mig pistol? Först och främst. Eller eftersom du har pistol. Om du ändå har den. Jag har med bågen också, den här. Ja, jag tog med... Vad fan, den får jag genom inventory, eller hur? Om jag vill, och så ska jag, måste om jag plocka upp den. Ja, jag har den där och så har jag pilar där. För det bågjakt är ju kul. Oj, då har den där värst. Ja, den har jag också. Men jag började jaga med den här för att jag tyckte det var roligare. Aha. Den är mycket svårare att skjuta med för det är ingen sikte. Jaha, det ska alltid vara värst. Ja. Eller så är det så att jag köpte sånt där bärbart torn som man kan spänna upp i ett träd. Och så satt jag där och så kom det typ ett rådjur på 5 meters håll. Då är det så svårt att träffa. Men du, för den som inte vet vad det här är för någonting och vad det är vi gör för någonting. Vill du ge introduktionen så går jag värme med elden här borta. Ja, gör det. Den verkar slocknat här. Ja, det ser jättetråkigt ut. Det här är alltså det enda seriösa jaktspel som finns. Och det är såklart svenskt. Såklart. Det är alltså The Hunter. Det går ut på att jaga. Fast de försöker vara lite realistiska förutom det här med neonröda spår i skogen. Men man går runt i skogen, man lyssnar, tittar och spårar djur. Och sen skjuter man dem på ett etiskt korrekt sätt. Det vill säga helst ett skott som dödar så fort som möjligt, som inte lider i onödan. Och inte för klena kalibrar och sådär. Så att det är ett spel som försöker skildra riktig jakt liksom. Och... Jo, titta, det är men det är min vinterbandana eller något sånt där som jag hade runt munnen. Nu har jag tagit bort det. Jag har inte fått någon sån. Jag kan ta på mig vinterjacka. Ser du att jag tar på mig vinterjacka nu? Nu ska jag ha en blå jacka på mig. Ja, oj, vad fluffig det blev. Ja, men titta. Det blir riktigt snyggt. Jag har inte handlat så mycket grejer på något flera år, men se om jag har en bättre jacka. Jag har en t-shirt. Ta på dig den. The Hunter Multiplayer Tester står det. Ja, just det. Jag var ju med i multiplayer-betan. I tested out this game in multiplayer and all I got was this lousy t-shirt. Lite åt det står hållet. Det? Det borde stå det. Det borde stå det. Nej, och det är free to play också. Det finns alltså, jag ska snabbt kolla wikin.
Det finns alltså elk som är någon slags hjort. Det finns björn, det finns mule deer, får och ptarmigan. Det är ju typ rapphöna, något sånt. Mm-hmm. Jag har med mig... Så om du har någon elk eller mule deer grejer? Jag har scent eliminator har jag, men jag ska kolla. Ja, den är bra att ha. Den är jättebra, men då ska vi se. Alltså våra kläder påverkar ju hur bra vi hörs och syns. Just men jag vill ju ha fåniga kläder på mig istället för de som är bra. Vad sa du? Elk sa du? Jag har mule deer urine har jag. Ja, men den ska du nog ha med, för mule deer finns det ju här. Mm-hmm. Då tar vi jag den. Jag har inga halsdukar, ska jag bli tvungen att köpa halsdukar. Vad har vi här då? Roosevelt elk urine har jag också. Men så spelet ja, men är ju också... Roosevelt elk tror jag inte finns. Det finns Nej. Något som heter Rocky Mountain elk. Och den har inte jag några lockgrejer till. Blacktail. Jag har något betna här. Vildsvin. Jag har massa ank. Kanada gåsgrejer också. Ja, men det finns inga anker här. Female mallard. Mallard, inte det brittiska loket som har världsrekord för ånglok? Jo, det är det. A4 mallard. Jo, där. Jag och Tove var ju och nästan såg det. Där. Fuck. Vi var i museet där det bor, men det var ute och åkte någonstans. Nice. Synd menar jag, men nice att jag vill se det. Jag vill, alltså det är ju, ja, på något sätt vill jag se det där ändå. Ja. Men det är folk som frågar i chatten om vilken karta det är. Nu bytte jag mössa också, syns det? Vänta, det är en karta som heter Timber Gold Trails. Som var väl nordöstra USA tror jag, eller nordvästra. Nej, nordöstra skulle jag tro. Aha. Oj, alltså du ser ut som en svensk vinterklädd människa. Ja, men varför skulle jag gå ut så här? Det är ju inte så att jag är osynlig i den där utstyrseln. Nej. Jag måste ju ha en bättre mössa i alla fall. Jag tar en mössa när jag har. Kolla, jag håller inte med här. Ja, håller du på att vrida nacken av dig igen? Ja. Ja, jag måste se när du vrider. Så, visa. Ja. Ja, så. Ja. Nej, men om du har lite vapen och callers och sånt så går väl en sväng. Ja, men det gör vi. Vänta, kolla kartan här. Vi kan väl gå ner mot sjön, eller vad tror du? Du bestämmer. Du bestämmer. Kan du se grejer jag ritar på kartan? Vänta, hur får jag upp kartan? Högerklicka när du har... Så är jag, just det. Ja, det gör jag. Du ser det där strecket? Yes, det gör jag. Vi går längs det. Då gör vi det. Ja, titta, det är massor med kolsva och flaxen och that Ingmar. Det är massor av mina moderatorer här också. Vad skönt att veta. Det är en liten hål utanför Köping. Ja, det är därför vi kallar honom. Han heter Sebastian. Han är lokförare också. Du är väl tunnelförare dock? Riktig lokförare. Ja, han kör för SJ. Jaha, det är fusk. Men du, berätta, hur går det med tågandet, ja? Jag kör inte så mycket längre. Jag har blivit trafikledare, så just nu åker jag runt och fixar problem på dagarna. Jaha, hur är det då? Det är lite småkul. Eller det beror på. Vissa dagar gör man ingenting, sitter och kollar på Reddit. Och vissa dagar så hinner man inte ta rast liksom. Var det här jättestoppet, det var något elfel här i veckan, var du inblandad? Nej, jag kom tillbaka från semestern igår, så att jag missade det. Ah. Vad skönt. Ja, men jag ska säga... nej, men en typisk arbetsdag så händer det någonting. Man hör liksom att det är någon som har problem med tåget, centralen i rusningen av någon anledning. Alltid där. Så börjar man åka däråt, så ringer trafikledningen och säger medgivaren centralen, så drar man på blåljusen och drar. Och så kommer man fram och då säger de att du kan avbryta, det fixar sig. 90% av gångerna. Det låter som så här, om man ska samla ihop ett så här material till ett avsnitt av typ så här The Tube eller någonting som de brukar gå på BBC och sådär, då behöver man följa med typ 7 år för att få ihop en halvtimmes program egentligen. Alltså det finns ju en anledning till att tunnelbanan inte har med något av tunnelbanan. Det är inte så mycket. I alla fall inte när de är och filmar. Just det, nu kom en klassiker. Adam och Nord nämner Mats Factor. Det är ju... Jag är fortfarande inte säker på om det är positivt eller negativt. Det var någon som frågade i chatten om vi sitter i samma rum eller om vi spelar online. Men det, vi tycker inte om att träffa varandra på riktigt. Nej, precis. Vi är som Mythbusters. Vi är inte kompisar egentligen. Vi bara gör det för att vi måste. Ja, exakt. För pengarna. Exakt. For the kids. Ja, just det. Så var det. Är det bara hos mig eller är Mats röst lägre än Christians, undrar Olle Lindberg. Det är nog helt och hållet sant, Olle. Är det störande?
så kan jag försöka. Det har jag också, men det kan nog ha med volymen att göra. Ska jag se om jag kan, om jag stannar. Nu, men då försvinner Mats ur min åsyn. Nej, jag kan stå här. Vart tog du vägen? Där är du. Så där. Jag höjer upp så där lite. Så hoppas jag att det blir aningen bättre. Den, nu kom du. Men Mats, den här är faktiskt relevant här, för det finns ju såna här. Ja! Det här är ju en hona då, men get kanske heter den, man ska vara noga. Heter det? Jag tror det. Jag har inte hört så mycket. Min hund låter lite. Den går runt och liksom slafsar, jag vet inte vad det är. Men den är väl hund, som hundar brukar vara. Ja. Men du måste ju berätta för mig, för att det kommer ett nytt The Hunter under 2017. Ja, som heter Call of the Wild. Du har testat det? Du fick vara med i betan, eller? Nej. Du kanske inte var anmäld. Jag var nog inte anmäld och jag var nog inte uppmärksam heller. Oj, kolla vad fint det är här framme. Oj, oj, oj. Instagram. Ja, tal om det. Nej, The Hunter Call of the Wild är ett... det är samma spel i grunden, fast de har tagit bort det här med att köpa gevär och jaktlicenser och sådär. Man får rubbet från början och sen får man helt enkelt levela upp, skaffa XP och köpa grejer in-game med in-game-pengar. Det går inte att köpa sig till vinst, så att säga. Så det är mer att AAA eller AA kanske spel, fast samma idé som The Hunter liksom. Och du hade testat det? Jag har testat det. Hur känns det så då? Det känns som det här, fast det är lite snyggare. Det var lite mer... Gränssnittet har man slipat lite på, men jag vet inte om det är bättre. Det är annorlunda. Men det var fortfarande ganska klumpigt, men det är ju beta som sagt. Men det var otroligt mycket vackrare. Ljudet, grafiken, alltså ljuset. Ja, det har ju åldrats det här. Alltså, det är ju från 2009, va? Ja, och den här är ju senaste kartan, så den här är ju så vacker de kan göra antagligen, den här motorn. Men... Ja, Mattias Persson säger i chatten att det känns nästan som de norrländska skogarna där, så nu känner jag mig hemma. Ja, jag tänkte det också. Liten myr här med så här små gölar och... Man väntar sig bara springa på en älg som mördar och stampar ner i mossan. Jag får så här flashbacks till Svenska rallyt när jag känner att så här, men nu är jag bra påpälsad. Och så typ 5 minuter in så kommer man ut i ett sånt här läge och trampar igenom en is, lite is. Och så är jag våt om fötterna och vet att det kommer jag vara nu i 7 timmar framöver. Ja, det är bara att njuta. Jo, men det är ju så. Men det, jo, faktiskt, det ger lite vibbar av när man var liten... fältbilåg och ute i skogen och... Det är roligt att säga man. Som att alla inblandade... Säg inga namn, men alla inblandade var fältbiologer i skogen. Ja. Ja. Men det känns lite som så här... Ja, mellansvensk urskog typ. Ja, faktiskt. Men jag har inte hört något ljud från djur ännu. Nej, jag har inte sett några spår heller. Det är väldigt tomt. Det är jättetomt, men vi kanske bara... Det är väl som vanligt att vi är ute på fel ställe. Filip Frykholm undrar, ska du köpa den nya Hunter? Jag? Mm, ja, han frågar nog oss båda, tror jag. Skiter björnar i skogen, tror jag. Jag tror det ska kosta 30 euro eller sånt där, så det är väl ganska givet att man ska det. Ja, det känns som att... Alltså, om jag ska räkna ihop de pengar jag lagt på det här, och det ska jag inte, men det är säkert över 1000 lapp, och det känns som jag har fått... spel och glädje för det och mer det till liksom. Ja, men då blir det nog ett. Men då måste jag ju fråga dig, för att du bombar ju mig med massa Trains in World bilder. Ja. Mm, vad känner du inför det? Alltså jag tycker att det ser ut att bli DCS för tåg, och det är ju helt fantastiskt. Jag menar, för den som inte vet, förklara vad DCS är för den som tittar. Digital Combat System eller Simulation, jag kommer inte ihåg. Det är alltså ett system för att simulera stridsflygplan och helikopter in i minsta detalj. Och så finns det en massa moduler med ryska helikoptrar och P-51 Mustanger och hur mycket som helst. Och de är simulerade så att minsta lilla knapp och final finns med. Det är 45 steg för att starta den första helikoptern som kom. Det ser ju, jag har sagt det förut i streamen, att jag inte riktigt litar på Dovetail Games, de som gör Trainsim, att de kommer att lyckas optimera det, men... Jag tror inte att de kommer att optimera sin prisstruktur, om jag ska välja. Nej, det är ju en av de stora biffarna, liksom.
Vad kostar det nu att köpa alla moddar och grejer till, eller alla tillägg till Train Sim 2017? Det är ju 18 000 eller något sånt där. Ja, det är något sånt. Ja. Det är ungefär jag skulle få för min bil, tänkte jag säga, men det var några år sedan. Det är dubbelt så mycket jag skulle få för min bil. Ja, alltså det är... Ja, nej, jag vet inte riktigt. Jag väntar och ser. Och dessutom, jag förstår valet. Jag misstänker ju att valet att börja med en amerikansk rutt har att göra med att de kommer lansera det på Xbox One. Och att de då vill ha jänkare som spelar tågsimulatorer på plattformen. Men jag som inte bryr mig om amerikanska godståg, utan hellre skulle vilja se en brittisk passagerarrutt, vet inte riktigt om jag vill skaffa Trains in World direkt. Fast en brittisk passagerarrutt skulle för mig kännas ganska mycket som att gå till jobbet. Ja, det är för det kan jag förstå. Så jag vet inte, men alltså, jag gillar ju godståg, och jag tror att en stor anledning till att de gör det är att imponera på oss med sin fysikmotor. För att det, jag vet inte, alla som tittar har kanske inte sett filmerna, men det finns någon film där de visar hur man startar ett tåg och så här kopplen rör sig och liksom slangar gungar, och det är så här, man ser verkligen tyngden i så här att dra 1000 ton gods. Och här kom det, det får man inte på samma sätt med en liten motorvagn liksom. Nej, exakt, det är helt sant. Nu kommer Adam Nord och That Ingmar posta här att all DLC i Train Sim runt 4200 euro. Okej, det är väl fortfarande mer än vad jag räknar med att få för min bil. Men du, inte ett spår. Nej, jag fattar inte här. Jag står och kikar lite här, men... Det är ju helt dött. Är det för att vi går rakt upp, eller ska vi börja gå i hukande läge och hoppas på det bästa, eller? Ja, men alltså, vi borde ha sett några spår. Nej, fortsätta gå en bit, men... Ja, jag tar rygg på dig. Du kommer ihåg att gå, va? Ja, det gör jag. Ur det, för annars blir man ganska trött i fingrarna. Alltså, nej, men... Vad är alla ljud? Trainspotter säger, vet någon om Trains in World kommer till PlayStation 4? Inte vad de har sagt, och vad jag vet... Jag tror att jag läste en post så sent som idag. Aha. På Reddit, så behöver det inte vara sant, men att det blir ingen PlayStation för att... eller i alla fall inte till en början. Oj, nu hörde jag något. Ja, hörde du? Jag hörde ingenting. Nej, min apparat hörde något. Mule Deer, däråt. Jag ska titta med kikan. Nej, men jag tror att det blir exklusivt för Xbox till att börja med. Ja. Där är den såg oss, den sprang. Nej, jag ser ingenting. Nej, jag såg den här svängen i en buske. Kolla på kartan, jag gjorde en prick med kikan. Jaha. Vänta, jag måste ta upp den också. Nej. För jag har ju den här avståndsmätarkikan, då kan jag göra prickar på kartan. Där, där. Okej. Okay. Där var den sprang in i en buske norrut. Så vi kan ju gå lite däråt, men jag hukar mig nu. Ser verkligen ingenting. Men det vi kan säga hittills i alla fall att kartan är vacker. Det behöver vi inte tveka en sekund på. Den är ju där, det är jättefint. Alltså, jag är inte bara för att den känns som den skog jag slösar bort en stor del av min ungdom i. Men... Nej, precis. Den är... Ja, men för vad de kan göra med den här gamla motorn så... Ja, jag menar, kolla på de här buskarna här. Det är liksom, det är ett kors med två platta texturer på. Men det är skitsamma. Det är, på lite håll ser det riktigt bra ut. Men jag minns ju när vi började spela det här att då tyckte man inte att det såg hyfsat bra ut på håll. Då tyckte man att det såg helt fantastiskt ut. Då var man att gå i skogen på riktigt. Hej Christian, säger Guld Gaming. Kommer du ihåg det här? Nedrans Mats Nylund, jag tror jag hatar dig. Från Simulator Söndag, Goat Petting Simulator. Ja, det låter som någonting som... Det låter som någonting du kan ha sagt. Ja, men jag tror att det är låten som jag skrev till dig också. Dansbandslåten efter att du frälste mig med Euro Truck Simulator. Ja, borde det ta vara en countrylåt i sådana fall. Jo, jag tror det. Jävla Kolla Mats vattnet, Nylund, det är ganska snyggt. Jag tror jag hatar dig. Det är någonting vackert. Du har prackat på mig. Det är det enda jag kommer ihåg. Ja, men vad då? Hade det inte varit för mig så hade du inte haft någon YouTube-karriär. Nej, det är helt sant. Det är ju de filmerna folk vill se, har jag hört. Ja, det är de enda. Så fort de vanligaste sakerna människor säger i chatten, det är säg mitt namn. Eller när ska du spela Euro Truck? Även om jag spelar Euro Truck. Eller så är det, hur mår Mats Nylund? Oj, hörde du det där? Ja, det gjorde jag. Och då det var jag... en elk, och den är där uppe någonstans norrut. Nu är det smyg på det. Nu är det smyg. Det var en, vad heter det? Vad heter det? Bock heter det väl? Ja, jag ska se om jag ser den med
Ska jag... Där. Jag tar fram kikaren här. Ser inget än. Vänta, vänta, jag kanske... Nej. Åh, har du den här kikaren med avståndsmätare, den gröna? Nej, den har jag inte. Okay. Men då har du kanske zoom istället. Nej, nej, jag ser ingenting, men den var ju här uppe någonstans. Så vi får nog huka och gå sakta här. Ja. Nej, däråt var det ju. Jag kollade på fel ställe. Den här korsningen rakt norr om oss. Ja, den är lite lätt till vänster om den, enligt min. Ja, jag tror det också. Nu är det ju så att man är ju, din skill i att spåra vissa djur. Här är ett spår förut. Mule deer, tråkigt. Alltså? Jaha. Plockar du det eller ska jag plocka det och bara... Så vi jag plockar den du också, det är bra för din skill. Men, vad heter det? Nej, där är den! Var? Jag ser något som rör sig i buskarna, jag ska ta fram kikaren. Ja, där står han. Han kommer häråt. Ja, jag ser den. Oh. Vill du skjuta den? Okej, okay, du menar att jag ska göra det? Ja, gör det. Missa inte. Nej, jag vill inte ladda. Så. Jag håller den i sikte. Ja, jag ser den, jag ser den. Kom ihåg nu, precis bakom benet, lite lågt, har du hjärtat någonstans. Yes. Men stå still då, vad fan. Där! Fick han? Du, den stöp. Nice! Där, jag märkte ut platsen men det behövs inte för den ligger. Passen var nice, det känns ju att... Kan man faktiskt springa, hur har man gjort det där nu igen? Z? Nej, nej, X, nej. Inte C. C var det. Jag går ju på huk fortfarande. Men sluta, res dig. Nu får räcka med springande. Jag ska bara plocka spåret här ifall... Nej, var inte C. Nu vet jag inte var spåret är, nej det var inget. Där var C. Men här är den i alla fall. Tjusigt. Oj, hunden verkar vilja äta den eller något. Men sluta! Fido, vad heter hunden? Va? Nu får... Jag vet inte, jag tror man måste köpa ett halsband om man ska döpa den eller något. Jag har i alla fall inte döpt den. Vilken bäst det var, och vilket skott. Ja, var det skott? Jag ser inte. Det är nog här, precis vid fram... Vad blir det? Vänster framben, precis ovanför. Ser du blodfläcken där? Mm, nej, det gör jag inte. Den finns nog bara på din skärm. Jaha, här är den tyvärr väldigt tydlig. Men det måste ju ha varit bra, för den stöp ju bara. Den gick ingenstans. Ja, jag ska kolla. Jag skiter i att samla spår, det tar bara tid. Det är ju för övrigt nya Call of the Wild. När du kollar den där skärmen, då får du upp en typ en röntgenbild som du kan vrida på och se exakt den väg kulan tog genom kroppen. Hunden heter nu Gustav, säger Mr. Flax. Ja, det kan han göra. Ja. Då ska jag tror att det är en hon i sig. Jaha, då får chatten komma på ett bra tiknamn. Gurra. Fantasin flödar. Träff. Body, shoulder blade, right lung, left lung. Ja, då är jaha, det där får ni inte sprang någonstans. Inget att andas med. Trophy shot, ska vi göra något? Jaha, ska jag vara med då? Ja. Ska jag stå vid dig eller ska du flytta på dig? Nej, jag vet inte fan om jag kan flytta på mig. Det blir bara fel. Nej, stå där och se. Och inte titta in i kameran. Jag står och tittar som bara, vadå? Har jag någon fångat någonting? Och du tittar åt ett helt annat håll. Accept. Accept, så. Sämsta kortet någonsin. Nej, det blir jättebra. Fidolina, Gunhild, Kajsa. Ja, Kristina det... Hedlund. Fidolina, kom igen. Jag vet inte riktigt. Det känns jag vet inte. Alltså, jag kollar på Better Things nu. Mm-hmm. Och där har ju alla tjejerna traditionella killnamn. Oho. Ja, men det är så här. Matsina. Jag vet inte, du kommer ihåg Louis va? Louis? Louis C.K. Ja. Det här är ju Pamela Adlon som han jobbar med i just det. Den som har en egen som typ påminner lite om Louis fast är lite en egen touch. Så det är hon och hennes döttrar istället för han och hans döttrar. Det tycker jag är asbra. Pamela Adlon som för övrigt gör rösten till Milhouse bland annat i Simpsons. Ja, det kanske jag gör. Vadå? Nej, det är någonting där. Vad var det? Det är något bakom kullen. Jaha, jag trodde det var hundjäveln. Nej, det var något mer bakom kullen. Där! Nej, den springer. Nej, oh, jag ser den. Nej, ja. Jag kommer missa den. Jag markerade den sprang in i skogen så kan vi försöka följa efter. Ja, den där ska vara. Den är din. Jag såg inte vad det var. Brut. Men då kan vi... Vi kan gå en liten bit för den kommer ju springa någon minut. Sen hukar vi. Så. Matsina, Matserina, Mats Gunhild, Morran. Morran. Ulla Gulla,
hundjävel. Ja, det är väl det den får heta. Ja, att de har fixat till den lite när jag köpte den. Jag var ute och provade den några gånger. Då upptäckte jag att den är väldigt bra på att springa från fötterna på en. Jaha. Precis som katter på riktigt. Rocky Mountain Elk, okej. Okay. Ja, den där tar vi, sa polisen. Nu ska man ju plocka... Ja, just det. Det är inte samma system här. Man ska plocka 3 prickar på Huntermaten för att få maximal skillökning. Ja, Anton så. Ivholm säger, bara jag som känner lite simulatorsönda, fälling. Jag förlåt. Bara, ja, det är nog bara han. Det är nog bara. Det är nog ingen annan. Det finns... Oh, vänta, det är ett spår till här nere. Sprang den hit sen? Nej, jag tror inte det. Kolla vad det står. Den står fleeing eller... Ja, ska se här. Det verkar väldigt konstigt. Jag fortsätter i en riktning jag ser ut som den sprang. Rocky roaming står det här. Ja, men då är det tidigare spår. Ja, det är sant. Det är sant. Du är... Den borde vara häråt. Vilken tur att jag har med mig det. Men nu är vi båda jättekassa på att spåra de här eftersom vi aldrig har sett dem förut. Nej, det är sant. Men det borde vara ett spår här någonstans. Jo, här är det. Jag ser det. Okej, okay, nice. Hunden. Borde inte hunden hjälpa till med sånt? Nej, men eller hur? Du har ju näsa. Ja, det kanske den gör när den blir bättre. En myrstack! Ja, det är det ju faktiskt. Gud, vad coolt. Next gen. Och så hunden bara sprang över. Men då, om, nästa hunter måste ju finnas myror på den här. Då vet man att vi har kommit någonstans. Ja, man tycker det. Det finns ju ekorrar och kaniner och grejer som rävarna äter faktiskt. Jaha. Men jag tycker att hunden... Den är lite irriterande, men jag tror inte jag kan skicka bort den. Och nu springer den in i baken på dig. Ja. Jag kan inte skicka bort den om vi inte hittar en stuga. Vad skönt att That Ingmar också postade en Wikipedia-länk till myror. För de som inte vet. Ja. De som bott i Stockholm hela livet. Ingmar kan man lita på när det gäller sånt där. Dumma länk. Återanslutning lyckades. Aha. Ta det lugnt alla. Är vi tillbaka så får chatten säga till. Är vi tillbaka? Det där Baby Elephant March. Jag tyckte den var jättebra när jag var liten. Ja, men den var ju det. Ja. Tillbaka, vad bra. Men då tar jag bara en liten paus och säger till dig som tittar i efterhand på YouTube att det blev lite disconnection där. Och det blev ett hopp. Men vi har inte gått någonstans så du behöver inte vara orolig att du missar vänta. Någonting. Nej, nu ska vi se här. Spår... Så där ska jag kolla insamlingen. Flying fortfarande. Fan vad den flyr. För Mats och jag streamar. Jag har med mig Mats Nylund, mannen, myten, legenden, simulatornörden som har... Jag har mycket att tacka, men också... Jag vet inte riktigt. Det, jag tycker vi slutar där. Det lät bra så långt. Vi går spelade Hunter och du får hemskt gärna, om du har möjlighet. Vi gör ju det här till förmån för min insamling. Barn ska få vara barn. Det räddar barnen. Och vi har nått 23 000 kronor insamlade. Och den här insamlingen slutar 26 december 2016. Så även om du sitter på det här i efterhand så kanske du hinner skänka lite pengar. Om du vill det, minsta möjliga peng att ge 50 kronor. Så känner du att du kan skippa en bagel på språng till jobbet imorgon och kanske ge till insamlingen så är jag bara... jättetacksam om det finns möjligheten. Barn ska få vara barn och allt för många barndomar förstörs av skit i den här världen. Men vi kan väl försöka göra någonting åt det. Det lilla i alla fall. Så länge vi får vara barn också. Exakt. Det är väl det vi gör nu. Ja, bajs det. Förresten, hitta bajs. Hitta bajs, som apropå sagt. Det. Apropå. 23 000 kronor ligger på. Nu ska vi se. Det är till att... Fast det kan vara bättre. Alltså, den har ju... Här ligger det bajs från samma. Och det står roaming. Säg så till frågan... om du behöver, för jag vill inte komma i närheten då. Vi är ändå barn som tittar på det här. Frågan är om den har lugnat ner sig och börjar gå igen. Eller om det här är ett villospår. Jag ser den! Jag ser den! Där är den. Nej, det är inte den. Nej, eller? Det där är en hona. Men jag vet inte om det är så att det var det som du såg. Jag ser något på bajs. Tittar vi på samma på sluttningen här? Ja, det är en hona, men... Ska jag plocka den? Nej, men du får ju ingenting för det. Nej, jag får inte det. Och hon... Den står så bra bara. Ja, du får beställa. Your call. Oj, det såg ut som hon såg något. Nej, inte det. Oj, nej, den skakar lite på sig. Alltså, jag måste ju berömma det här spelet. Det är fortfarande, trots att motorn är alltså från 2009 och nu är det här en ny karta. Det är fint på något sätt. Alltså, det är väldigt fint det här spelet. Det är ju det.
Alltså jag tror att jag tror jag plockar den här. Nu fan jag tappar henne. Där är hon. Jaha, du ska plocka den. Så går vi vidare upp mot andra stugan sen. Ja, det låter som en bra. Jag har henne på, jag ser henne så att varsågod. Oj, nu ska vi se här. Där ja. Fantastiskt. Du fick den. Grymt. Det är lustigt att det är enkelskott bara. Jag tror det riktiga är nog femskottsmagasin eller något. Jasså. Jag ska passa då på. Ska vi se hur det här gick. Passa på att tacka till mina moderatorer som tar hand om skräpet. Skräp, eller inte skräpet. Människor är unika och fantastiska. Men skräpbeteendet som dök ja. Upp i chatten. Så tack för att ni fixar det där. Okej. Vänster lunga, hjärta, höger lunga. Alltså ett lite bättre skott än ditt. Du var tvungen. Ja. Hur var det man gjorde för att koppla loss kameran och det som man kunde... Jag kommer inte ihåg. Det gick ju att flytta runt kameran va? Ja, ah, så där, kolla. Nej, stå... Titta på mig eller något. Jaha, vänta då. Ja, ah, så där, det blir bra. Så där. Perfekt. Accept. Nej, men... hur såg du ut på din bild? För jag stod och siktade med bågen mot ditt huvud. Ja, du gjorde det. Ja, vad bra. Och det enda man såg i bild var den här hjortens röv. Så det var knappt med ens. Sämsta, det är en sån här bild som du har på skrivbordet på jobbet på trafikledningen. Och de bara, vad är det där? Det är någon ja. Sort om en båge. Nej, ja, men jag sköt en hjort. Så bara, fast den syns inte. Okej, vi kollar kartan igen. Det är något på bergstoppen här. Ska vi gå dit? Något på... Vadå? Var? Om vi följer vägen ja. Upp på berget så är det någonting där uppe. Utsiktspunkt anslag. Jaha, du tittar på storkartan nu. Ja. Ja, men det gör vi. Så kan vi testa vägen. En till karta sen. Ja. Men bergstoppen är vårt mål den här gången. Ja, men om vi går mitt på vägen här då kommer vi ju bli... Här är något spår. Är det från, det måste ju vara från den som vi fällde, eller hur? Nej, de försvinner. När man skjuter dem. Här. Ja, jag ser spåret. Se vad det är för någonting. New train. Det är samma. Mule deer fleeing. Uppåt. Ja, det är klart. Den hörde väl skottet, men... Ja. Nu ska vi se här. Uppåt. Mule deer roaming. Okej, det här är gammalt. Jag har ju spårat så många sådana eftersom det var den första arten, så att... Jag kan se... Nu ska vi se om jag ser det här. Nej, där, okay. Ja, där var också, där var ju samma. Var det det du plockade nu? Plockade du det spåret där? Ja, det är en hona, sto eller get eller vad de heter på 80-100 kilo. Det är inte så mycket va? Nej. Och här ser man att de var här för 17-42 minuter sedan. Du har ju värst, du har spelat det här mycket. Ja, jag har ju det. Men det var mest i början, så det är ju skitbra på de arterna. Men de här nya arterna kan jag ju inte alls, jag har ingen aning om. Hur gamla spåren är eller hur tunga de är eller något. Jag springer i kapp dig, försöker jag. Jag kan vänta lite. Så, Mats har tar... så snärtiga vader. Hitta spår här, jag tar dem. Jaha. Ja, så vänta. Är någonting. Två stycken. New trail, mule deer, male. 45. Oj, den går ner här. Den har två stycken här nere. Fleeing, okej, okay, här. Gick den ditåt sen, eller? Det att, är ja, en bock här som... Det här är bakåt. Det här är nog samma. Trotting. Ja. Men här är en fleeing. Så här måste han ha varit när skottet gick. Och så när han kutat ja, här. Ja, nu har den vänster. Aha, precis. Så jag tror att om vi... Men den där måste vi ju ta innan vi byter karta. Ja, om vi rör oss åt det här hållet. Mule deer borde jag kunna spåra ganska bra. Här är ett spår till, tror jag. Japp, samma. Okej, då är det dags att gå. Är det dags att huka sig, tycker du alltså? Trotting, nej, det var gammalt. Det kan det nog vara. Jag tittar uppåt med fyra ögon borde kunna se. Nu, eller nu är jag ju pirat, så att tre ögon borde tre se. Tre ögon. Här. Hittar du något? Jag har tittat där. Jag kan, om vi väntar ett tag så kan jag locka lite på honom, men nu har han i panik så nu är ingen idé. Där tänker man skriva att det här spelet är fruktansvärt mysigt. Ja, men det är det. Ja, det är ju det. Det är bra sammanfattning. Det är mysigt. Du, det verkar vara ett precis upp till höger nu. Jag såg ett i gräset där när du... Höger om mig? Ja, precis.
Så var det någonting som sken rött här uppe bakom den här. Där, ja, jag ser det, men det är inte den tror jag. Gå och kolla det du. Jag kollar. Nej, det här är inte den. Du har helt rätt. Vad är det här för någonting då? Det är också nya Call of the Wild, så olika färg på spår från två olika djur. Det var en mule-deler som flyr åt det här hållet. Så att jag tog den, så har jag koll på den eftersom du har en annan. Ja. Var det en hon eller han? Ja. Okej. Okay. Ja, just det. Du har inte så mycket skills där. Nej. Men alltså, jag kan nu med 100% säkerhet säga att det var något utav det. Ja. Nu har han stuckit. Jag hittar inga spår här. Jag ställer mig upp lite så jag kanske ser lite längre. Nej, det verkar inte finnas någon spår. Jag kan också meddela alla kära followers som är här, alla 67 som är inne och tittar just nu, att jag har satt in en gräns också på att ni har 10 sekunder på er mellan meddelanden, så ni kan inte hamra. Så fundera istället i 2 sekunder på vad du ska skriva innan du hamrar iväg det du skriver. Det var generöst. Det brukar, ja, annars kan det bli 60 sekunder bara för att det ska bli liksom trevligare i chatten och lämna lite utrymme till människor som vill skriva. Och du får inte mer uppmärksamhet om du skriver med caps. Bara som en gammal klassisk reminder. Kan hända att man åker ut. Det kan hända. Alltså jag tror att den här stack utan att lämna några spår efter sig. Hur vet jag inte. Men jag har, den här pekar ju hitåt åt mig. Det spåret jag hittade här nu. Ja, men var det samma? Är en hona. Aha. Jag vill ju ha bocken. Där är du nu i skogen. Ser så skum ut i den där jackan. Jag förstår inte vad du menar. Ja, vi går häråt. De har ju gått häråt. Det är fler. Det är antagligen flera honor och en han. Men vi hör ju inget. Här är någonting. Aha. Här är ett spår. Men frågan är om det här är den här honan. Ser inte du den när du kollar? Mule deer fleeing, det är det enda som står. Jaha, jag kommer ner och kollar. Och här är ett nytt spår här nere. Jag går ner och kollar. Alltså den där hunden, jag skulle vilja göra mig av med den. Nästa karta så tar jag bort den vid jaktstugan innan vi går. Ja, men där, ljud! Ja. Rediscovered. Female. Oj. Men den, jaha, den är uppe vid. Den har gått åt helt andra hållet. Vad är det här för spår då? I och för sig, om det här var en kvart sedan de var här så. Nu ska vi se. Mule deer fleeing. Ja, female är, var det där. Är du på samma nu, den här? Nej, det är jag inte. Så där kan vara den jag vill ha. Den här är mule deer, står det. Och den fleeing, ja, och den går hitåt. Jag ska kolla vad det är för tyst, sort. Fido. Tyst. Nu ska vi se. Starbuck kan jag döpa en till. Vad förvånad du skulle bli om din hund helt plötsligt bara. Där, okej. Okay. Här är bocken. 45-85 kilo, det är en liten bock. Ja, men det är en bock. Ja. Det var jag själv i mina ungdomsår. Jag funderade ju länge på att göra en GV-video där jag bara så här, GV spelar Hunter och bara satt så här med geväret framför och gjorde 45 minuters video där det bara var som värsta trollningen. Så här händer ingenting. Ja. Mm. Det var ju som jag la ju upp en video och la upp den på min egen kanal. Ja, men det gjorde ni, la inte upp på Nördits kanal eller något sånt där. Jo, det kanske gjorde. Matt spelade Hunter. Ja, och sen var det bara satt och titta på en solnedgång i en kvart. Hur var det fysiken? Nu märkte jag att jag gick rakt igenom en trädstam här. Hur var fysiken i nya? Den var faktiskt rätt så annorlunda. Saker är i vägen för dig och när du går i undervegetationen så måste du undvika buskar och sånt för att de prasslar och det hör djuren det lättare. Mm. Så du kan inte liksom bara gå igenom ett snår som det här jag går igenom nu. För då låter det. Du kan lägga ner gräset om du går på det. Aha. Och det gör djuren också. Så att även om du inte hittar spåren så kan du se var de har gått någonstans. Det där låter ju genom gräset om det inte. Men den där jävla hunden gör ju mig att jag tror att det är djur här helt plötsligt. Bara, det kommer något! Där! Ja, vad fan, det är någonting bakom oss! Jag såg ett. Där är han, där är han. Vadå, ser till du den? Vänster, på vägen. Till vänster på vägen. Ser du den? Nej. Men jag fick ju ljudet och den sa, den var ju typ på mig. Ja,
den är nästan där. Den är typ 50 meter härifrån. Jag ska se om jag kan plocka den. Jag kryper. Men jag vill se den först. Nej, stå still. Vad fan? Jag ligger ner. Inte du, den. Ja, den. Nej, fan. Den var ju där. Vad är den då? Där, till vänster. Ah, ser du ingenting? Till vänster? Really? Ja, ser du vart jag tittar? Ja, du, där. Ja, där. Ja, där uppe i skogen någonstans, men... Nu försvann den. Det är hundens fel. Ja. Den sprang... Nej, där är den ju. Var? Du får ju sätta en prick eller något. Jag kan inte, jag kikar riktigt fram. Jaha. Den springer omkring, alltså det är inte... Inte så att den flyr, men den... Var, är den skogen på andra sidan vägen alltså? Ja, ser alltså... du vad jag riktar i världen någonstans? Oj, om du tittar... Om du ens tittar... Och di... Ja, jag ska göra en prick där den... Där jag såg den senast, för nu har den sprungit in bakom träden. Fasen. Om det är någon... Där! Nu ska vi se. Oh, vad var det? Det var en hona. Men den är ju också här. Den är ju typ ja, på oss. Den är typ på oss. Vi kanske kan plocka den med vågen. Ja, du tänker så. Eller du kan plocka den med vågen om du vill. Ja, men jag vet inte var den är någonstans. Nej. Jag hör, men det är där hundjäveln springer ju i vägen alltså. Jag tror att den är nära hunden. Jag tar bort min lukt så jag gömmer mig. Så. Ja, just det har inte jag gjort. Kanske jag skulle göra. Vilken hade jag knappade den på nu då? Där, nej, det är urin. Spruta inte det på dig själv. Om jag försöker låta bli. Tycker om det så. Ja, men hund, försvinn! Ja, jag blir irriterad på den här. Jag har ingen aning om var någonting är nu faktiskt. Den måste ju vara precis bredvid oss. Nej, det var hundjäveln igen som lurade mig. Alltså, det är inte okej. Nu lägger jag mig ner. Den måste ju vara här i... Den måste vara jättenära. I buskarna precis bredvid vägen. Alltså, followers, om du tittar på någonting annat än mobilen, förstora upp den här och så stort du kan på största skärmen du har och hjälp oss för att vi ser ingenting. Nej, det är svårt att se... Alltså den där hunden, jag vet inte varför jag köpte den. Jag vet inte, men kan inte du gå ut och ta Old Yeller till baksidan på tomten? Plocka fram revolvern. Ja. Låt honom gå till att sälja jaktmarken. I'm sorry, Old Yeller. There's enough biscuits for everyone in doggy heaven. Alltså vart tog den vägen? Vänta, jag ska locka. Jag har ju den här. Axel rent till att säga, jag har stor skärm men ser ändå inget. Nej, men då är det inte vi som är dumma i huvudet helt i alla fall. Jollan säger, jag ser den. Men det är säkert hunden. Old Yeller. Ja, det är alltid hunden. Alltid hunden. Man kan inte skjuta den, jag har provat. Ja, då tittade jag åt rätt håll när du markerade den här pricken på skärmen. Men jag såg den verkligen aldrig. Men pricken var ju bocken, den gick upp för berget här borta. Det är spår mitt på vägen där. Var det där du såg den? Ja, vägen som går... Ja, precis. Den gick över vägen och sen gick den åt vänster. Det är ett spår till upp i skogen där om du ser det. Jag ser inte det härifrån. Du kanske inte ser det. Jag kan inte säga att du är osynlig när du ålar fram mitt på vägen. Vad menar du? Jag har ju min mest kamouflerade skjorta på mig. Ja, jag har min mest kamouflerande jacka på mig. Alltså, den där jackan. Ibland svarar de på det där. Men ja, inte om de är rädda i sig. Rediscovered. Ja, men här hade den inte panik. Här var den... Jag ska se vad det står igen. Här står den att den... Vänta. Roaming. Ja. Och den 45. Står att den sprang hitåt på min. Ja, men det tror jag... Ibland så registrerar den bara spåren åt det håll den råkar gå just när den gör dem. Här uppe är den senaste... Den gick upp här och sen åt vänster mitt håll. Mm-hmm. Alltså den där hunden. Och sen upp för den här kullen. Jag vet här inte. Ser jag spåret, okej. Okay. Det var det du syftade på. Trotting, så att det var därför det jag såg den göra. Den löpte lite men den var inte rädd.
Och då gick den häråt. Jag provade faktiskt lite Hunter nyligen på min... Det var första gången jag testade på nya datorn och med min nya skärm. Och jag kan säga att det är väldigt mycket lättare. Om jag tänker på när vi körde simulator söndag så hade jag ju min laptop och körde i 720 fönster för att kunna ha koll på allting. Och att köra i 2K i full skärm på en 27-tums skärm gör enorm skillnad när man vill se djuret, kan jag säga. Ja, jag har ju bara en gammal 24-tummare, eller gammal och gammal, men den är bra, men jag är lite sugen på att uppgradera till något större. Ja, det, ja jag kan säga att det kommer bli svårt att gå tillbaka till 1080 efter det här. Ja, jag känner 4K känner jag lite överflödigt även för att spela The Hunter, men... Ja, jo, ja, det... Är det en myrstack igen? Du, jag tycker det är mest synd om i skogen, va? Du, den har redan dragits i chatten, men kör den igen, kör den igen! Myrstackarna! Göteborg, titta! Vi såg den spiken i Analytics här på YouTube, det var Göteborgstittandet. Jag slog i taket. Ja. That Ingmar är nöjd, tror jag. Oh, den gick där är ett spår till. Oj, hörde du? Oj, jag hörde. Det var den. Mule deer. Nej, det var en annan mule deer. Oj, den är långt ditåt också. Jag ska se om jag ser den. Bergstoppen, men... Okej, okay, jag lockar på den så stannar vi här lite. Ja, ja, ja. Se om vi kan få den att komma ner. Det låter som att du har torsdag och du har käkat ärtsoppan och sådär. Ja. Vi ska se, den var ju däråt. Ja, det var latencys skämt som Mats snodde, så att latency... Mats... Ja, men jag snodde inte det, jag såg inte chatten. Nej, det är sant. Så du och Mats är med andra ord separated by birth, ni är förmodligen tvillingar. Nej. Förmodligen. Du vet vad du hörde det först. Vi ska se här. Nej. Hund, stanna här. Stanna här, för alltid. Nej, det gör jag faktiskt inte. Jag går uppåt här. Men om vi, ja precis, men rör inte så mycket för att... Nej. Om det är en stor bock så... Kommer den att se oss, menar du? Ja, då är den mer vaksam. Aha. Oj, långt ska du? Betyder inte ett större dummare? Det brukar, om det är någonting tecknad film har lärt mig så brukar ju större betyda dummare. Ja, nej, inte det här spelet tyvärr. Nej. Är de smartare? Ju högre poäng desto smartare. Confirmed kills en. Du tog ju den där. På mig, ja. Ja. Ja, jag tog ju den där fina bocken. Och du tog den honan som du... Får du confirmed kill för den? Jag vet inte, kolla på mig. Ja, kolla. Vad är det någonstans? Där borta här. Och hukar i... Visst är det fint? Ja. Nej, men en fördel i Call of the Wild här är att det här gräset här, mm, om man lägger sig ner och ska skjuta, då är det i vägen. Oj! I Call of the Wild kan man ju bara krypa lite bakåt så lägger man ner gräset. Ah, jag förstår. Okej, okay, jag gillar det. Ja, det är svårt att gå tillbaka efter att ha provat det, men det här är ju ett mycket komplettare spel än så länge. Confirmed kills one, står det på dig. Jag ska putta dig ur bild. Du ser mig ur bild. Jag puttar in med min hund också. Ja, det här. Det är nya hajen. De rebootar den, men i skogen. Så här kommer det vara. Hör du något? New trail. Oj. Rocky Mountain elk. Bakom oss. Där vi var nyss. Fan, det var ett jävla springande. Men jag ska se om jag ser någonting med kikarna härifrån. Står jag upp nu? Nej. Ser du den? Och igen, om det är någon follower som ser den så säg till. Nej, jag ser ingenting. Nej, men jag tror att den var på andra sidan vägen och vi ser ju knappt vägen härifrån. Ska vi gå uppåt istället? Jag vet inte, en elk var ju roligare. Ja, men då går vi på den. De är större och större horn. Jag ser ju, där ja. Ja, får se om det, nu är jag på väg rakt emot den, men om den nu är där. Ja, dessutom så kan man ju, det är lättare att ligga ner och skjuta neråt på grund av hur motorn funkar. Ah. Är det där den? Vänta, jag stannar. Var? Ska kolla. Ja, jag väntar. Spana. Nej, det var en myrstack. Stackars den. Alexander Munter säger att han såg den. Såg du? Jaha. Är han här på min server någonstans? För jag såg den inte. Nej. Vänta där, jag ser den, jag ser den. Var? Den är mellan träden här.
där. Tack för den detaljerade beskrivningen. Nej, men den är där. Markera på kartan. Vad fan, hur kan... Där, jag ser, höger. jag ser den. Oj, oj, oj. Det var en... Den är rejäl. Jag vill skjuta den. Ja, men vad fasen, vad tog den vägen? Är den bakom stenen eller? Jag hoppas att den är det, att den inte sprang. Ja, jag ser den. Den är bakom, den är precis bakom alla. Nej, vänta, jag ska kolla. Kika skiktet. Nej, jag är inte hundra på att den är där längre. Alltså, den gick ju åt höger i lugn och ro. Ja, den sprang och jag tror inte att den är precis bakom det där trädet. Som är i vägen. Varför ställer de sig alltid bakom träd? Det är som att de... Smyg inte fram för långt nu så skrämmer den. Ja, jag ser den. Jag ser den. Den är där bakom. Jag kan... Ja, 100%. Jag ser kronan. Men vi måste... du måste röra det. Jag har den näst... Där fick jag den. I kikaren. Så den är precis där bakom. Men... Och den är fin. Ja, jag ser inte... Står den fortfarande åt höger? Den står till höger i... Alltså, nästan mellan trädet och den där stora stenen. Jag ser, nu kommer den fram! Där, jag ser den! Okej, stanna då. Stanna. Nej, men stå still! Nej, den går vidare! Den där, nu. Jag har inte på kornet längre, alltså. Jag kan inte skjuta. Den är bakom stenen. Ja. Var det du som lät? Nej, det var den. Det var den. Ja, det är den. Okej, jag går höger, för den var ju på väg åt höger. Ja, men nu, jag vill inte tappa den. Nej. Men jag har ingen doft heller, eller lukt. Så att det, jag tror att jag kan i alla fall komma upp. Om jag bara kan komma upp på krönet här, så vet vi var... Just det, jag skulle ju avdofta mig, jag ska fixa det. Var det den? Scent eliminator där. Så, och... Nu tittar jag över krönet här. Det här får bära eller brista, Mats. Jag är ledsen, men... Ja, jag ser den. Den har gått höger. Långt höger. Aha. Så, och nu börjar det regna också. Ser du här neråt? Ditåt jag tittar nu. Ser du den? Jag kommer. Jag har sprayat mig bara. Jag ser den klart och tydligt. Ja, det är nog nu eller aldrig, min vän. Kommer lite till höger om dig. Ja. Men gör du beredd att skjuta om jag skulle se mig? Okej. Okay. Ja, den står bakom stenen så jag har inte korn på den nu. Alltså. Då går jag längre åt höger. Så jag kan vänta ut den lite. Se om jag kan ta upp geväret så jag får... Ja, jag ser ett horn sticka upp, men den är verkligen i stenformationen där. Den som jag är bredvid. Jag vill se, var fan är du någonstans? Nej. Den är i stenformationen rakt söderöver, från, eller rakt fram åt det hållet du tittar. Så ser du att det är som en dubbelsten. Det är den korrekta benämningen på. Nu går den höger. Ja, nu har jag den. Om den stannar nu. Nu har jag den inte ens i närheten. Stå still nu då. Kom igen. Stanna då. Jag vill inte skjuta när den går. Nej, den tänker inte stanna. Har den gått vidare? Jag har tappat den. Nej, jag har den, men... Den står inte still. Det här regnet var väldigt vackert. Det känns som att det är uppat lite grann i... Den här stenen ska jag inte stå på. Nej, den gick in bakom ett tjockt busketräd. Ett tjockt busketräd? Ja. Mats jobbar på plantagen på helgerna. Ah, fan då. Jag ser den inte längre. Jag kan inte. Nej, den gick in bakom ett träd här. Har den gått neråt igen, så som vi? Ja, okay. Den går bortåt. Samma riktning som jag går nu. Jag borde kunna se den nu. Men de har ju inte tendens att försvinna, de här. De har ju det. Ja, den borde vara mitt i mitt sikte nu, men det är den inte. Va fan. Jag har tappat den. Jag ser den inte härifrån. Jag ser spåret utav den här. Men jag ser inte jag den. Jag lägger ett märke där den gick bortåt. Vi ska se. Oj. Där var den. Och så tror jag att den gick rakt bort från oss. Den måste vara bakom den här stora stenen typ. Till höger. Eller till mitt höger. Jag är på den stenen jag är. Den är nog i vägen för att jag ska kunna se den här överhuvudtaget. Vänta, hur långt framför dig är jag egentligen? Ja, du är 26 meter till höger. 20 meter, ja. Här är ett spår som jag tror är den. Här är också ett spår som är den. Där har jag tagit den. Den har gått hitåt. Så den pekar ju mig mot dig. Jag är helt lost på var den är någonstans nu. Ja, men ni gick in bakom... Precis när jag funderar på att skjuta den för att jag hade en hyfsad vinkel så gick den in bakom en buske. Är chatten med på det här? Tycker de att det är spännande? Jag vet inte. Chatten, vad svarar ni på det? Jag tycker det är spännande. Var är den? Ja, jag tycker också att det här gillar jag med det här spelet.
Nu är det Mule Deer som håller på till höger igen. Ja, jag skete den faktiskt. Ja, jag kollar den för säkerhets skull. Alltså, den måste ju vara här. Hur gör de för att försvinna så här? Det är inte så att spelet fuskar, det är bara... En Ninja Mule. Ja. Nej, vad var det som lät? Är det hundjäveln igen? Fuck. Ja, det är hunden. Vet du, jag döper din hund till fuckface. Jag vet att det inte är passande på några sätt. Och... Men jag blir arg. Alltså, den här jäkla hjorten. Den här äckliga hjorten, den gick ju häråt. Men den var ju här! Ja. Och inte ett spår nu. Nej. Nu är det som att den har gått upp i rök. Jag ser, jag har ju en hjort... tuta, fast jag vet, det är nog fel gjort, men jag kan prova den i alla fall. Gjort det gjort. Visst är den fin? Ja. Det är så vackert. Men svara då? Nej, det verkar inte som jag reagerar. Nej, men det är fel art. Jag tror inte det hjälpte. Men vi var ju så nära. Jag vet, jag såg den. I typ en halv minut. Jag hade bara ingen skott på den. Vi sitter som på några, säger Ellis Mera. Ja. Ja. Oj, nu slutar regnet. Kolla vad fint. Oj, det var... Men alltså den här vyn... Kolla upp mot träkronorna, Mats. När solen kommer in. Det är... Ja. Det går inte att klamra liksom dem. Alltså. Skuggorna och solljuset. Det är vackert. Det är... Nej, jag har ingen aning om den tog vägen. Jag ser inte ens några spår längre. Ninja gjort. Jag gillar att två... Anton Östholm skrev, jag gillar att två medelålders män kan vara underhållning för 60 nördar. Jag vet inte om vi är medelålders, ser vi det? Det är en och det är jag rädd. Fuck. Kanske inte nya. 50 är det nya. 20 eller vad är det? När blir man medelålders då? Vad räknas det som? Ja, 70. Nej, vi är nog det tyvärr. Du har gått ner mot vattnet. Han kanske inte kommer så långt här nere. Rumpelstick får din hund heta, för det är det enda jag ser. En rumpa som sticker iväg och förvirrar. Så Rumpelstick, där har vi det. Ja, alltså har du sett något spår från den här på länge? Nej, det är helt tomt. Jag går till, eftersom du går till höger där, mitt höger, så går jag till vänster och ser om jag kan hitta någonting här. Ja, gör det. Hur länge streamar vi förresten? Hur länge vill du streama? Jag tänkte en karta till. Ja. Snökartan eller något kanske. Ja, vi håller på en timme med den här kartan nu, så ska vi ge oss. Ah! Ser du den? Nej. Nej, det var en hona och nu sprang hon. Det var en hel flock. De kutade iväg allihop. Vänta. Oj, vänta. Ja, där är den. Du ser den. Är det den? Den är uppe på berget till höger. Vad fan? Men hur? Hur kom den dit? Ser du den därifrån? Nej, jag såg bara ljudspåret. Nu vet jag inte hur exakt det är eftersom jag är dålig på att spåra de här, men... Sebastian Rydberg säger, du är gubbe, Hedlund. Ja, men det blir man väl... Det tycker väl alla som är 12 när man passerar 30 att man är gubbe. Jag tror det. Jaha. Den borde ju synas här om den är uppe på det här berget. Okej, nu får chatten bestämma. Ska vi... Pallar du en timme till, Mats? Med en karta? Ja, en timme till. Ja, men då... Jag kör på. Jag är på, alltså. Men vi kan väl byta karta. Ska chatten få bestämma om vi ska gå i snön eller om vi ska gå i Australiens ödemark? Ja, men då frågar jag chatten först. Om vill vi gå på jakt efter den här på berget här eller ska vi byta karta? Frågar jag chatten. Och jag är ledsen du som tittar i efterhand på YouTube som inte får vara med och rösta. Det kommer folk göra. Ja, och det kommer människor göra i alla fall för de tror att det är live. Det är de mesta kommentarerna på mina streams i efterhand så bara: "Hallå, vad gör du?" Så bara 2 månader efter att streamen har legat upp. Ja. Byt karta säger folk och de säger snö, Australien, snö. Gud, det var bara. Jag tycker det låter som snö. Jag får en känsla av Australien, ja. Jaså? Nej, jag skojar bara. Det är bara snö. Ja, då får väl den här saten leva då. Ja. Fast du bär mig emot. Ja. Okej, ett sista försök. Hold my beer and watch this. Jaha. Och den här töntiga språngmarschen du gör. Ska springa upp för berget och se vad jag hinner i fattet. Jag tror inte det. NPC:erna i Train Sim när de går på stationen och bara ser asstela ut.
Var är den? Kom fram! Banzai! Här är spåren från den. Men... okej, okay, jag ska komma över krönet här. Ser ni inte då så lägger vi av. Åh oh, gud, nu luktar det lussekatt här. Min fru och min svärmor bakar lussekatter och har gjort 3 plåtar. Nu, gott, vi tänkte göra på torsdag men jag inte hunnit igen. Nej, men blötade. Nej, det var bara en hona. Skit i henne. Nej, skit i henne. Ute i sjön är hon dessutom. Hon har ju missuppfattat någonting, stackaren. Oj, det här berget var lite högre än jag trodde. Nu fäller min hund, undrar om det betyder något. Eller om... Rumpelstick, gå och hämta. Gå och hämta Rumpelstick. Kom igen. Kom igen, Rumpelstick. Okej, jag såg över krönet, men det kanske inte finns något krön. Nej. Helt plötsligt kommer en... Nu tror jag ser det. Och den här har ju förstås hört mig och sprungit till andra av kartan nu, men... Hej då, Wilhelm Edström. Tack så mycket för att du kikade in och hängde med oss en stund. Nej, hörru du. Ja, här är definitivt slut på berget. Det gick åt Hisingen, alltså. Vänta. En sista kulle. Där, nu ser jag ner nästa dal. Kom du till änden på världen nu, den här platta jordklotet som föll över, eller? Jag kom till en dal, och här är ingen hjort. Det är som för hjort. Förlåt då. Okej, ska du vara på det humöret så... Ska vi stå... Cowboysa, som vi kallade när vi körde Gears of War, jag och mina kompisar. Tog jag inte med min pistol? Vad dåligt. Nej, jag la inte ner den i väskan. Ja, du får ha med den på nästa karta. Vi startar om servern. Jag skjuter en pilbågspil i luften. Var landar den? Man hör så här. Du fick en kill nu. Ja, bara så här. Ja, man. Så bara, vad fasen? Eller en fasan eller något. Bara. Eller Dr. Zoidberg, som det där lät som. Där. Nej, nu stänger jag ner servern och startar om den. Jaha. The host has quit the game. Start a new game. Nu ska vi se. Vad var det vi sa? Oj, hunt statistics. Nej, jag vill inte se dem. Nej. Vad sa vi? Jag ska bara informera att du som tittar på streamen får svart skärm nu, men det är med i beräkningen. Du kan få se hur min... Vi kan göra så här. Du kan få se hur min dator ser ut om du vill. Ja. White Rime Ridge heter det. Så ser det ut. Och nu ska vi se. Hare, räv och polarbjörn. Det låter väl bra? Ja. Ja. Vi börjar i norra stugan. Danforth's Refuge. Och klockan är 7. Pip. Och ska jag lägga in ett password? Jag lägger in samma som förra gången. Ja. Och nu står det att vi har lagg i streamen och dålig uppkoppling. Vilket är så konstigt när jag har så här. Jag har kablad dator på 100 megabit. Det ska inte vara ett problem liksom. Jakt i stugan heter servern. Och det är ingen idé att ni försöker det. Jag lägger in ett lösenord där. Men du vet vad det är för något. Jag vet vad det är för någonting. Jakt i stugan. Den är inte igången riktigt, men den kommer. Yes. White Rime. Och så några stugan. Då kan jag under tiden, jag ska väl säga, jakt i... Nej, det har inte laddat. Nej, det har inte. Då kan jag under tiden säga till ni som postar, kan du gå in och titta på min sida inlägg? Det är ingenting som jag kommer uppmärksamma, och jag har ingen aning om vem du är. Så vill du dra folk till din... egna grupp på var det nu är någonstans, så gör det genom bra innehåll, men inte i den här chatten, för det blir väldigt tråkigt för de andra att titta på i slutändan. Och sen så kan jag säga att jag ska kika på medan jag väntar på att det här ska... Nu är jag inne. Ja, bra. Så ska jag ska ta bort hunden. Insamlingen. Ja, tack. Barn. Nej, ska få vara barn. Länken så. Har du i beskrivningen här nedanför. Mats Nylund och jag streamar ju till förmån för Rädda Barnen. Så alla pengarna från den här videon också, som vi får in under insamlingsperioden, går ju rakt in i insamlingen. Men vill du donera, kan du, och känner att så här, men det här, det är någonting som jag håller med om, att barn ska få vara barn, och om du kan framförallt, det är inget tvång överhuvudtaget. Men så blir jag väldigt glad. Och länken och all info finns här nedanför på YouTube. Då ska vi se. Jag ska skriva jakt någonting. Jakt i stugan. Mm. Där. Här var det räv, björn och något annat. Där, var det du? Som jag inte minns. Är du där uppe är du? Jag behövde inte... Ja, översta stugan. Jag funderar på att byta vapen. Yes. Kanske ska ta bort revolvern, har man aldrig nytta av ändå.
Nu ska vi se där. Nu ska du snart få bild, tänkte jag. Kära du kanske har fått bild förresten, kära follower. Ska kolla. Ja, men det har du fått lite grann. Jag ska ordna om lite här bara så att jag ser bilden överhuvudtaget. Jag tar med ett tält så. Så. Oj, jag behöver ju ta på mig kläder, ser jag. Gör du? För att annars kommer jag nog frysa ihjäl. Ja, kan jag ta på mina flådiga Doc Monsignor-kläder då. Och min mössa, den mössan som du älskar. Nej, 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 nej. Ja, men... Jag ska ta bort grafiken också, sorry, jag glömde det. Så. Visst är den fin? Hur svarar man artigt nej? Jag vet inte om man gör det. Titta, titta på baksidan. Jaha, vänta då. Det var kul att streama. Okej, jag byter till en anständigare mössa. Jag ska byta kläder också, så ska vi se. Jag har min vinterjacka. Jag tar min tjusiga hatt istället så. Jag behöver vinterbyxor. Jag kommer ju, ja, jag vet inte. Ja, men kanske vinterkängor. Har du såna grejer? Jag har inte köpt. Jag vet inte varför jag har fått det. Jag har fått det. Nej, det ingick nog något utrustningspaket. Vi har ju fått några gratis DLC eller vad man ska kalla dem. Ja, men det varför jag hade ingen aning. Vad är det här för något? Ja, där är masken. Den tar vi. Nu är jag kittad. Nu är jag redo. Är du kittad? Ja. Nu är jag kittad. Nu ska vi se. Jag ska ha pistolen med mig också. Pistola. Istället jag har för första bågen. Hjälpen kit. Det kanske är bäst. Det finns björnar här. Oh. Vad tog siktet du? Vad fan? Skjutsingen! Ah, fyra kikare. Bärbart torn. Fast jag har ett tält också. Du behövs nog bärbart torn. Tältet tar jag med istället. Så där. Så. Pistola. Jag vet inte. Den där kan vi ta bort. Tar du med revolvern? Jag tar med revolvern. Jag tar med mig bågen också. Ja, jag skiter i revolvern. Men bågen tar jag med. Jag tar med och med mitt bågen. 300 Winchester Magnum-gevär som jag alltid har med mig. Jag tror inte jag har använt något av de andra gevären. Jag har sett 10 stycken. Winchester. Jag har fått någon sån här single shot shotgun wood. Och så har jag fått något sån här 30-30 lever action rifle Lone Star. Ser ut som ett den är nog bra. Gevär. Jag tar med mig men den. Men 300, den är ju... grejen med den är att det är ganska bra kula. Framförallt är den extremt snabb. Det är högt tryck i den. Jag har en 20 GA semi-automatic shotgun. Swamp camo har jag också. Va? Vad har du fått alla de här grejerna? Jag vet inte. Har du varit inne och köpt grejer utan att berätta för mig? Nej, jag har varit inne och köpt saker tydligen på i sömnen. På fyllan. Jag har något också som heter 12-gauge Blazer F3 Game OU Shotgun Custom Grade. Det är lite guld och sånt där. Va? Vad har du här för grejer? Jag kan ta fram, jag kan ta equipa den så kan du få titta på den. Den här är den fina. Jag kanske har den också. 30-30 lever action har jag. Och pump action shotgun. Har du den? Vad sa du att det hette? Pumphagelgevär. Action bolt. Blazer. Nej. Det tror jag inte jag har. Jo, vänta, här är något pumphagel. Jo, pump action, det har jag. Den brukar jag ha. Den har jag fått för att jag fick spelade Primal, tror jag. Jaha. Jo, vänta. Blazer. Over under shotgun. Custom. Ja. Ja, sen har jag ju min... min minisladdare, jag måste ta med den. Nu skriver jag i chatten för att jag ser att... Jag hoppas att lagget slutar för er som tittar live. Jag tror att det blir bra för dig som tittar i efterhand. Hoppas jag framförallt att det löser sig för. Så, vad är det här? Nu kommer min fru med en lussebulle i kanelbullsform. Med mandelmassa. Med mandelmassa som hon så härligt viskade fram också. Mats fick det rakt i örat. Tack älskling. Holy crap. Ja, jag ska inte äta den medan du lyssnar på det här. För att det blir bara tråkigt. Här, du ska få se den här pump action. Varför står du på knä här? Det ser bara bisarrt ut. Sluta. Den där. Jo, men den där har jag också. Ja. Den tror jag vi fick för något av de här paketen. Nej, jag heter Mats Nyhjul. Jag har också det. Hon kan aldrig få komma med något fint. Jag har ju... Nu ska vi se. Det här
Har du 300, den här då? 300 Winchester Magnum. Och sen har jag min mynningsladdare. Har du den här, den här? Nej, vad är det? Men gud, den där. Och din pinne. Hörru, du, jag tror att du spetsade av din pinne sen länge. Sådär, det tar en stund att ladda den här, men det är kul att skjuta med den. Ah, det är första världskriget all over again. Ja, eller snarare HR-kriget. Eller sen har jag den här, vänta. Men har du den här som jag har? Ser du den, min snygga? Vad är det för något? Är det hagelgevär? Ja, med kammo. Ja, nej, det har inte jag. Min är svart, men jag har en sån där. Jaha. Okej, kolla. Min tredje då. Ja. Holy här är en pistol. Det är alltså samma ammunition som i gevären. 30 kalibri. Skoja inte. Det går att skjuta älg med, tror jag. Den där. Men jag gillar den här minisladdaren. Ja, den är inte smidig, men den är underhållningsvärdet är så här. Ja, det roliga är att det tar ju så här en tiondel sekund innan det smäller när man trycker på avtryckaren. Jag kommer ihåg att jag missar några älgar nu ute och jagar senast med den här. Men ska vi gå och leta på lite djur då? Ja, jag ska lägga in pistol och jag ska lägga in ett sikte bara. För nu har jag slängt runt allting här. Där, jag tar med mig ett tält så kan vi byta utrustning där ute om vi vill. Nej, var inte det där pistolskott? Det var det inte. Det där är pistolskott. Tar vi med oss lite fler. Och sen så tar jag med mig bågen också, tror jag. För kul. Det är roligt med bågen. Fast jag vill ha minisladdaren. Och du har inte hundjäken med dig nu? Nej. Och vad är det vi jagar? Säg igen. Det är räv, kanin och björn, tror jag. Caller, ska vi se om vi har någonting bra här. Anka. Jag har ju, nu ska vi se. Vad är det här? Jag har den här som ska simulera någon slags hare. Jag har björnbete. Ja, fast det funkar bara i en tunna som man lägger ut. Sen tar det evigheter. Så det... I en tunna? Vad är det här då? Centrum. Det är bäst att spraya sig lite. Deo. Turkey, nej. Deer bleat. Tält. Deer grunt. Jag har ingenting användbart då om det. White tail deer. Jag har ingenting. Nej, inte jag heller. Vad är det här? Nej, jag har den här som ska locka till sig rävar. En jävla gräsandsmössa. Men det har jag inte. Jag har någon sån här, vad heter det här då? Waterfowl blind, sneaky 3D summer swamp camo. Och så har jag Waterfall Blind, Sneaky 3D Fall Field Camouflage. Vad har du fått dem därifrån? Jag vet inte. Sånt. Jag har Ground Blinds och så tält har jag. Jaha, jag har två stycken och så här. Fast jag har ett flyttbart torn. Jag har inga hundar, tack och lov. Då vet jag att jag inte ska lägga pengar på det i alla fall. Nej, men nu går vi en sväng. Ja, men jag måste väl säga, jag har den... Jag har kollat kartan så länge. Jag har ju... Jag vet inte vad jag ska ta med mig. Ska ta med mig vad är det här? Camping Supplies. Ja, men det är bra, måste man använda om man ska fast travela, tror jag. Wind indicator. Den är värdelös. Ja. Jag kan ta med mig kameran. Det känns ju också värdelöst. Scent eliminator. Jag tar en lite mer scent eliminator, så. Ja, spraya lite deo. Ja. Är det du som har ritat streck på kartan? Inte vad jag vet, nej. Okej, jag ritar streck. Men alltså, jag ser ju ut som en tredjeklassare som ska ut på... Som ska på så här studiebesök till Nordiska museet en kall vinterdag i mars. Vad fan är det här? Tungt väpnad tredje klass. Ja. Ja, men det är USA, vet du. Ja, kolla isen här nere. Nu måste jag kolla. Nu vet man att vi är i polarregionen. Oj! Det där var vackert. Var inte? Ja. Var inte. Nej, men jag tycker vi går... Ja, ladda alla dina vapen. Så, den är laddad, där har vi ingenting och där har vi kikaren. Och, ja. Ingen båge. Så. Ja, nej, jag har den i väskan, men jag har inte tillräckligt med plats för att ha fyra vapen. Jaha. Jag tar med ett tält så jag kan ställa upp det, det funkar som en mobiljaktstuga. Vänta, en sekund. Ja. Vi provar tystnad och ska höra på ljuden i snön, för det är ju ett av de bästa ljuden i världen, om de har gjort det rätt. Yes! Yes! Knarr, knarr. Jag hörde dig gå förbi, tror jag. Hör du mig? Ja. Ja. Vad fint. Mr. Flack säger att Hedlund är prao på jakt med Mats. På jakt med Mats. På jakt med Mats. Det är PewDiePies nya. På jakt med Mats. Ja. Han bara,
PewDiePie, jag är på Mats. Han får höra av sig, men jag är inte billig. Han har råd. Han har det, va? Men du, den är, och det här var inte tråkig karta heller för den delen. Den är väldigt vacker. Ja, den är det. Det här blåa det, det här är lite mer så här... Det här är inte så glada minnen av. Gå runt i snön och frysa tårna och se. Nej, nu är det ännu mer svenska rallyt. Nu fattas det bara att någon kommer... Att klockan är... Ja, men klockan är 07.23. Så nu fattas det bara att någon kommer och drar sin fulla kompis i pulka. Och man undrar, har ni... Rallyt har inte ens börjat. Har ni supit ner er innan ni ens kom hit? Vad är syftet? Ja, fyller rallyt. Ja. Kolla snön som blåser av topparna, ser du? Oh! Vackert. Syns det i streamen, hörni? Det är nog... Ja, det beror på vad det för upplösning. Ja. 2K. Nej, jag har 1080. 4K. 4K stream. Det är därför det laggar lite grann. via modem. Ja, precis. Och alla tre över 30 i den här chatten förstod det själv. Ja, precis. För de av er som inte... Nej, vi glömde. För de av er som tror att det alltid har funnits mobiltelefoner så kanske jag bör förklara modemet. Ingmar, lägg 30K modem. Lägg en länk till Wikipedia. Är du snäll? Men däremot där, så men... måste man ju ändå säga... Oj, det är ju faktiskt snöspår efter dig. Det är inte jättesnyggt, men det blir ändå snöspår lite så här uppbyggnad bakom dig. Men granarna är lite... Ja. De är inte riktigt okej, tycker jag. Men allt annat är jättefint. Nej, men det var lite det jag skulle komma till. Att det märks, alltså åldern på grafikmotorn syns just det med granarna. Och att det blir lite så här... Det är lite ont om pixlar. Och lite sprite-feeling. Vilket jag tror att nya The Hunter kommer att kunna rätta till ordentligt. Oj, ljud. Ljud? Jag hörde ingenting. Nej, inte jag heller, men min manick. Min Huntermate hörde. Det är en röv här framme. Ska man skjuta den med picadoll? Alltså? Du kan skjuta den med lite vad du vill, tror jag. Jag ser den inte, det är träd i vägen. Med vassa comebacks kan jag skjuta den. Dör den då? Kan jag försöka. Det finns risk att jag gör det. Tengis 86, det tog en kvart att ladda hem en MP3. Då hade du ett starkt modem, kan jag säga. För mig tog det ibland 3 veckor för att dela upp det. Jaha, ja, jag tror jag hade mitt första var 14.4 modem. Åh, oh, herregud. Det kunde ta i alla fall en kvart att ladda hem en MP3. Shit. Ja, jag hade någonting som hette Get Right, tror jag, som gjorde att man kunde ladda ner en bit och sen så fortsatte den ladda ner nästa gång man kopplade upp. Det var high tech på den tiden. Nu pratar ja, det var ju magiskt. 97 kanske. Sånt hände ju bara på film. Ja. Oh, gud. Men å andra sidan så hade jag internet först i Kalifornien och det var lokalsamtal gratis. Oh. Så ringa till modempoolen och låta den stå på hela natten för att ladda ner en 5 minuters videoklipp. Det var inga problem. Det var gratis. Ja, bra. Nu har That Ingmar lagt in ett ljud från ett 56K-modem i chatten också. Det är jättefint. Man kan lita på Ingmar när det gäller idioti. Men jag tror 90% av dagens internetinvånare vet inte var det ljudet kommer ifrån. Nej. Även om de vet att det är någonting viktigt liksom. Tengis 86 säger, man fick bara surfa efter klockan 18. Ja, för det kostade dubbelt så mycket före. Det kommer jag faktiskt ihåg. Nu ska vi se här. Gud, men det borde ju synas väldigt väl. Gick jag för dig nu? Ja. Om man... Oj, jag hörde något. Arctic Fox, den är ju rakt fram. Jaha, jag tror det var en unge utanför. Det borde ju vara någon här nere. Ser du något? Den är inne bland träden någonstans. Nej, jag ser den inte, men den är... Du ser de träden rakt fram och som är i vägen för allting. Ja. Bakom dem. Men om jag... Det är ett litet barn utanför. Ja. Var det Matt som pep, frågar Ingmar. Det kan ha varit. Där, jag hörde något. Den gav utslag. Ja. Gammelnörd. Fick gammelnörd? Det ja. Det är väl vi det. 73 kilo. Stämmer det? Kan stämma rätt bra, tror jag. Det är jul, så 74. Ja, okej, okay, då. Det köper jag. Men vad fan? Alltså, var är den här lilla aset? Det tog ingen tid alls innan du hade en personlig vendetta med den här. Ja, men efter den här hjorten. Du vet ju hur det gick med hjorten. Ja. Nej, den är här! Lägg den ner! Den går precis till höger. Jag tittar mot den, rakt på den.
Jag kan ligga ner. Ska jag ta den? Ja, gör det. Har du något tyst? Nej, och jag kan inte sikta ner för jag ligger ner. Var är den då? Jag måste ställa mig upp. Så. Nej, fan, stanna! Jag gjorde fel. Sprang den? Nej, jag har den. Nej! Spring inte! Nej, den där sprang! Är den. Precis när jag ska trycka. Oj! Fick du den? Jag tror inte det. Jag provar med superpistolen. Ja, det lät ju som att du hade en bazooka. Ja, jag sa det. Gevärskaliber. Den är till för att skjuta plåtmål på 100 meter och sånt där. Ja, det där var ju... Men det, jag såg det. Åh, precis när jag skulle skjuta. Precis när jag skulle skjuta. Så bara fick det nog... Den måste frysa lite. Till och med spåren är blåa. Kolla. Ja, jag ser det. Trotting. Ja, och den gick den hitåt. Okej, du såg var den sprang någonstans då, eller? Jo, men den sprang ju. Så den kommer ju vara på sin vakt nu. Ja. Men vi kanske kan se den då. Det är ju långa håll här. Vi går häråt. Ja, exakt. Och nu kommer en björn och dödar oss. Kommer du ihåg älgen? Eller var du med då när den här älgen anföll mig från en vassrugge? Nej, men var det inte du och jag och Haspe som var ute och jagade någon gång också? Jo, jag tror... Oj! Han fick kolla i hörnet på skärmen. Du har is på brillorna, ser du? Nej, för att, vet du vad? Jag testade nämligen en sån här kall karta och klädde mig för dåligt. Och då höll jag på att frysa ihjäl. Så jag har inte sån is på glajerna nu, för att jag är varm. Vadå, kan man frysa ihjäl? Alltså jag vet inte om jag dog till slut, men för jag vågade inte prova. Men jag vet att jag frös och kunde inte sikta för att jag höll på att dö. Aha, är det därför jag köpte den jackan? För jag har ju inga varma kläder. Nej, för jag har fått jackan. Jag trodde att jag skulle behöva köpa kläder. Så därför körde jag inte kartan mer. Men så helt plötsligt nu så hittade jag att jag hade vinterkläder. Jag har inga vinterkläder. Så du kommer att dö? Ja, antagligen. Du får säga till om jag blir blå. Om du ser ut som pappa Smurf då, eller gamla Smurfen då. Du gör ju det i den jackan i och för sig. Förvisso. Nej, jag tror du skulle ha ett öppna landskap här, men det är bara buskar överallt. Skit. Jag skulle ju vilja se en björn. Ja, jag skulle också vilja se en björn. Jag vet inte om chatten vill se en björn. Det är många som säger att det laggar, men jag får inga indikationer härifrån på att det laggar. Så att... jag tror att det i så fall är på er sida. Eller är det laggade för alla? Frågar jag. Där är den! Den är där nere! Den står där nere, rakt ner. Ser du det? Nej. Där! Ja, där, jag ser den. Den rakt ut. Ta den, plocka den. Ja, vänta. Jag måste lägga mig ner. Jag är för skakig. Kanske kylan i och för sig. Ja, vi får se till. Annars kan jag ta den också. Jag har den på kornet. Nu går den. Ta den du, jag skakar för mycket. Jag tror det är kylan faktiskt. Jaha, nu då. Åh! Skit, jag fick träff på den i alla fall. Men jag skakade till precis innan. Jag markerar där du träffar den. Ja, jag tror att det kommer vara blod i sig. Ah, skit! Ja. Jag ser en blodfläck härifrån. Oj, det var så pass till och med. Den kan inte ha kommit långt. Vad sköt du med 300? Ja. Då kan den ju inte ha kommit långt. Det borde jag ha rivit den i två bitar typ. Ja, det känns ju som det. Njoink! Ser du blodfläcken? Ja, jäklar. Ja, det där. Nej, det där överlever den inte. Jag såg att den sprang hitåt, men... Ja, spåret pekar inte rätt, men här är nästa spår. Ja, där är det. Här ligger den för övrigt. Den kom inte långt. Är det jag som huttrar? Där. Ja, du ser inte blå ut ännu, men... Men isen blir tjockare och tjockare. Ja, men du kanske dör till slut. Jag vet inte. Då måste du skinkskott. Ja, där har vi den. Här ligger den. Vi kanske borde byta till en varmare karta. Jag har inga vinterkläder. Ja, men då får vi nog kanske göra det. Men vi fick en... Vi tar väl en annan björnkarta då. Left hind leg. Det var allt jag fick. Jaha. Vänta, häng kvar där. Jag kanske har lite speldollars så jag kan köpa mig en varm jacka så kan vi komma tillbaka hit. Accept. The Ultimate Bear Hunter Bundle. Åh, den var dyr. Nu är det många som säger att det laggar, men jag får som sagt inga felrapporteringar härifrån och det är inte alla det laggar för. Så att jag skulle gissa att det är YouTube någonstans eller ditt internet. Ja, arktiska kläder här. Ja, jag har inga sådana av någon anledning.
Sara Arvidsson skriver att det laggar inte för mig. Ja, då så. Och nu börjar det snöa också. Åh, vad mysigt. Medan du står där ska jag ta lite saffransbulle och så ska jag sjunga... Nej, vänta. Så kallar vi in GV. Budget-GV, vänta. Nydvind nattens jävla hår. Stjärnorna gnistrar och glänna. Alla som har mig i en strigård. Djupt under midnattstämma. Månen vandrar sin tysta barn. Snön blir vit och ful och grå. Snön blir vit på taken. Endast. Är du död? Va? Din gubba ramlade till. Jag är död. Jag dog. Åh, jag dog. Lägg av, vad fan. Jag tittade bort och så tittade jag dit. Och då låg du inte i en hög. Värsta ragdoll-högen. Jag vet, jag bara... Jag var inte beredd på det. Jag märkte ingenting. Jag var ute och handla grejer. Den bilden kommer aldrig försvinna. Jag orkar inte. Gud vad roligt. Okej, men jag handlar lite. Jag kommer bort till dig. Jag gör det. Jag lever igen. Vila i frid, säger Emil Lindström i chatten. Verkligen svårt. Ja, och din den här, vad heter den här lilla jaktdatorn, ligger kvar. Vad gör det? Sno inte den. Nu försvann den i snön. Det blev bara översnö, den sista resten av mig. Åh, gud. Det där var... Vem ska ta hand om prao-eleven, säger Mr. Flax. Du lämnar mig. Lämnar dig bokstavligt talat. Åh, fucking hell. Det där var jätteroligt. Okej, då vet vi. Man kan dö om man inte har polarkläder. Ja, vadå? Köpte du det nu? Ja. Jag hade tydligen en massa EM-dollar kvar. Jag kan ha fått dem i någon bundle eller så har jag köpt dem för länge sedan. Mm-hmm. Så jag köpte en polarklädsel som är bättre än din. Åh, fy fan vad god den här bullen var. Du skulle äta den, sa du ju. Nej, men nu, jag är en dålig människa. Ja, jag vet. Jag har aldrig påstått någonting annat att det är någon klass eller stil på mig. Men oj, no argument here. Oj. Nej, så här, du dör när ute på och jag skrattar. Det är... det är lite dålig stil, tycker jag. Jag måste bara avsluta det jag påbörjade. Tomten är vaken. Så, nu är jag nöjd. Jag kom inte till slutet, nämligen. Gud. Hur som helst, jag hade, eftersom jag hade med en första hjälpen grejer så kunde jag teleportera tillbaka till stugan och ta på mig mina nya kläder. Gud. Jag tog ju med dem ifall jag skulle ta på en björn, men det gjorde vi inte. Jag måste ju ta ett screenshot på den där och skicka dig sen. Jag dödade av King Bore, liksom. Gud. Var är du nu då? Jag är på väg mot dig, jag tänkte... Ja. Oj! Du, det var ingen dålig. Är den tjusig? Wow. Ja, det där gillade jag. Jag får kamouflagebonus i snön när den... Jämfört med babysmurfen som du ute och går med så är det där magiskt. Ja. Men jag var tvungen att köpa en och det här kostade 700 EM-dollar och den där du har i valfri färg kostar 500 så jag tog den här. Det är klart du gjorde. Jag vet inte hur mycket det är i riktiga pengar, men... Nej. Jag vet inte varför jag har fått den här. Det är jättemärkligt. Men... Jag vet inte heller, jag borde också ha fått den. Jag kanske har något mejl. Emil Lindström undrar, vart är Mats? Jag är utklädd till Jonas Berglöf. Åh, gud. Jag cosplayar honom. Cosplayar, naken. Ja. Hedlund level 1, Mats level 2000, säger Mr. Flax. Åh, gud, ja. Fast det spelar ingen roll om den här ger en bonus på kamouflage om jag har så här pappa smurf med mig liksom. Nej, du bara ligger helt perfekt osynlig för en björn. Så kommer liksom ja, pappa smurf bakom. Hallå, vad gör ni? Men han hade ju röda grejer.
Åh, oh, gud. Vad du menar att jag ska ta med byxorna? Nej, det är okej. Okay. Ja, vad bra. Alltså, i och för sig, då blir det brunt. Har du som är rött som... Nej, vi... Nej, vi nej, nej, nej. In på det. Det är mycket, för mycket barn i chatten. Åh, oh, gud. Men okej, okay, fler djur. Borde ju finnas något djur här man kan... Har du provat Planet Coaster förresten? Ja, ytterst lite, men jag provar det. Alltså, jag älskar det. Jag älskar det. Är jättekul. Ja, det är så jävla roligt. Men, nej, men jag hamnar i, vad heter det? Nej, vad heter det nu igen? Det här som inte var något bra, som man inte kunde sluta spela ändå. Watch Dogs 2. Jaha, vad tycker du om det då? Det är som ettan, fast man gillar faktiskt huvudkaraktären. Till skillnad från ettan som där man verkligen hatar honom och vill att han skulle dö. Det är inte bra för en huvudperson. Jag har bara känt någonstans att det kändes lite för... Alltså det var vissa saker som de gjorde bra, men andra som var så här... Det var inte tillräckligt lockande för att jag skulle känna att det var ens i närheten av värt att köpa faktiskt. Ja, nej men det är ju väldigt mycket GTA där du kan hacka trafikljus liksom. Ja, det kändes för konventionellt på många sätt. Ja, man säger. Det är väldigt konventionellt. Men samtidigt, det är samla plupparspel liksom. Jag gillar ju spel där man samlar pluppar. Vad ser du fram emot för spel 2017 då? Oj, bra fråga. Förutom The Hunter, nya Hunter och... Call of the Wild, ja. Ja, och Train Sim. Mass Effect Andromeda. Oh, det är det som jag ser mest fram emot. Jag har inte hunnit tänka så mycket på det. Alltså det är problem med att ha ett riktigt jobb att sköta. Hur står folk ut? Jag hinner inte spela. Det är väl inte, det är inte första gången du har ett riktigt jobb så här, men... Nej, det är ju inte, men det är första gången på 20 år som jag inte har ett jobb som handlar om spel. Hur känns det då? Räv. Rakt fram, huka. Det är ju rätt skönt att ha ett jobb när man vet att man kan betala hyran och så. Ja, det är absolut. Det håller jag med om. Men jag vet inte. Jag var på FZ:s 20-årsfest. Oj. För några veckor sedan. Oj. Ja, jag vet, 20 år. Och PC Gamer är också 20 år. Och där på den festen var ju typ alla som jag har jobbat med under 20 år som speljournalist. Det var lite så här, fan, jag saknar branschen. Jag menar, jag är fortfarande lite aktiv, men... Ja, du hinner inte med lika mycket alls, alltså. Nej, jag är inte det. Jag hinner inte åka på resor, hinner inte träffa folk, och det är lite synd. Men man får ju välja, liksom. Ja, ja, men det blir ju så. Det blir ju så. Men du känner inte, alltså du har fortfarande sån stor passion för jag känner mig väldigt... Nu gjorde jag inte ens i närheten av samma... tidsspann i spelbranschen eller samma typ av bevakning. Vi gjorde ju ganska olika. Ja. Väldigt... Nu, oj, jag inte nu hör jag min egen stream också för att den satte igång av en konstig anledning. Jag ska stänga av typ av bevakning. Vi gjorde ju ganska olika. Men ja. Väldigt... Nu, oj, gjorde jag inte... Men tyst streamen också för att den satte igång av tyst streamen. Jag ska stänga av nu hör jag mig själv säga jag ska stänga av den. Så att, ja. Sådär. Men jag känner mig ju väldigt färdig med att bevaka spel. Jag tycker det är väldigt skönt att inte bevaka det längre. Hur känner du som ändå har gjort det så länge? Finns passionen liksom kvar? Alltså jag kan säga att det är ganska på sätt och vis rätt skönt att bara göra det i begränsad omfattning. För jag kan ju nu kan jag ju liksom höra av mig till PC Gamer och bara vill ni ha någon som skriver om The Hunter Call of the Wild? Eftersom jag ändå kommer spela, eftersom jag kommer tycka att det är skitkul. Mm. Så nu kan jag ju liksom välja lite mer de grejer som jag faktiskt är passionerad över. Mm-hmm. Istället för att kanske bara vara den enda som kan åka på viss resa och måste skriva om ett spel som jag inte är så jäkla intresserad av. Ah, ja, ja. Sånt behöver jag inte göra längre. Ja, och det var ju det som var lyxen med det som jag gjorde med det när vi liksom gjorde podcast och så ihop. Det var ju att vi valde ju väldigt flyktigt det som vi tyckte var roligast. Vi hade den lyxen liksom. Och ja. Nördigt och Radio Gamer-flaggen liksom. Det var ju det. Och jag menar, det är fortfarande lite så... Jag menar, min närvaro i den världen är ju väldigt mycket så nu. Som nördigt, liksom. Mm. Det gör vi ju för att det är kul, liksom. Det, så länge vi tycker att det är kul så kommer vi fortsätta. Ja, exakt. Och det, där har du ju nyckeln. Det var ju därför som, det är därför som jag inte är kvar. Jag kände att jag var färdig och tyckte inte det var lika roligt längre. Och då ska inte jag vara kvar. Då är det, ja, det kan inte du det berätta det för alla som mejlar varje vecka och frågar hur du kommer tillbaka? Det är fortfarande folk som undrar när jag kommer tillbaka. Det ja. Man, det, där, räv, rakt fram! Där var den. Den sprang, va? Ja.
Ja, då går vi lite till och kollar spåren. Ja, det har inte med mitt kammo att göra. Nej. Nej, men det är den jäkla smurfjackan. Ja, det måste vara det. Nej, men det har helt enkelt, jag svarade hela tiden så bara, men ett så är jag färdig med det. Det är samma sak som jag svarar på när folk frågar, kommer du tillbaka till Rix FM? Och jag känner att, nej. Rix FM, ja, det var ju ett tag sedan, va? Det är ett tag sedan. Det är 2000, ja, nu slutade jag 2012. Och, ja. Så att det är länge sedan liksom. Och det är samma sak där. Jag fick rävljud. Jag också. Ja, den flyr inte. Den är här borta någonstans till vänster. Aha. Se om vi kan se den kanske. Jag ska dra till med harpipan här. Jaha, brukar den komma närmare då? Kanske. Det lät som du klev på en hare. Ja, jag tror det är tanken. Nej, men att säga, och det ledordet som jag tycker man ska gå efter också. Alltså, det är precis som du startar en YouTube-kanal eller vad som helst. Om du inte tycker att det är kul, då kommer det att skina igenom. När du tycker någonting är roligt så skiner det igenom otroligt mycket. Och det är därför som om jag inte tycker att det är roligt, då ska jag inte vara kvar. Då ska jag lämna plats till någon som tycker att det är kul och har passionen och kan göra det bra. Annars blir det ju liksom inte bra. Ja, jag ser inte riktigt poängen för mig. Det är 0,001% av en promille som tjänar pengar på sånt här. Mm, exakt. Och jag kommer inte bli en av dem för jag har inte riktigt den viljan. Så jag gör det jag tycker är kul. Mm. Varför inte liksom? Och det, exakt, och det var ju också en del. Jag nådde en punkt där min familj inte fick in pengar längre och jag behövde satsa på att försörja mig och min familj istället. Och då var jag tvungen att göra det valet också. Ja. Det är inte svårare än så ibland. Är ett spår. Den borde vara bakom det här krönet, om det nu är ett krön, tror du? Ja, jag vet inte om det är det. Jag får ju en gren i ansiktet. Förlåt. Var är den annars då? Ska vi se, här ett spår. Ja, det är nära nu, men det måste ju vara... Den måste, alltså, det är ju så snowshoe, öppet. Det är en hare. Du skojar. Och där har vi ett spår också, till vänster, såg du det? Ja, ett harspår, det är samma. Och det blåser nu. Nu börjar det blåsa. Du, jag måste nog... Jag har ingen sån här scent eliminator. Eller jag har inte tagit det på mig. Det kanske inte... Nej, det har inte jag heller gjort. Har du med dig din? Ja, jag tror det. Då kan vi stå nära varandra, va? Så täcker den oss båda, är det inte så? Jag tror inte den gör det. Gjorde inte det förut? Det är bäst att ta på sin egen deo. Ja, jag tar den. Så, 30 minuter kvar. Men harar, det ska vara harar här uppe någonstans. De känns som att de är enormt svåra och... Det känns som att de är jättestora. Kålsvar skriver, shh, hunting wabbits. Ja, fast hairs, det är ju inte riktigt harare. Nej, det är sant. Men vilken härlig vind. Alltså, det är nästan så jag känner hur kallt och jävligt det är faktiskt. Ja, jag vet, jag känner hur det nyper i kinden lite grann. Här är också lite... Här är räven igen. Precis, räven har gått... Det vore kul för sig att sätta en... Här är hare igen. Och här är också hare, nere i buskarna här. Det vore kul för sig att sätta en jagar hararna som ni gör i kolen. Vänta, håll i dig Mats, är du med nu? Ja. Här har det gått en hare. Hare. Haren heter Göran. Göran. Kvalitet. Ja, kvalitetsunderhållning sedan 2011 eller vad. Och så undrar folk, varför inte du lika stor som PewDiePie? Ja, ja. Du. Det undrar jag varje dag när jag går upp och ser mig själv i spegeln. Där. Va, ser du det? Still. Jag tror att jag såg en. Ner till höger. Du ser alla med spåren. Ja. Bakom dem. Där är han! Vad fan, jag ser ingenting. Jag märkte ut han på kartan. Oj, vilken liten plutt alltså. Och nu gick frameraten ner. Ser du den? Nej. Ja, där! Oj, den sitter och vibrerar. Där, tror jag kan... Får du den där så är det ju strong alltså. Tror jag kan plocka med bågen? Jag vet inte, hur långt går bågen? Nu kommer den hitåt lite grann. 60-70 meter. Jag kanske ska kolla hur långt det är. Det blir ingenting att äta om du ska träffa den här med bågen. Eller i för sig, det blir, träffar den i munnen så får du, så har du grillspett direkt. Nu kommer den hitåt. Nu den tar den. Är 30 meter bort. Det borde gå att ta med bågen. Provar. Kom igen. Jag provar. Missar jag så kanske inte ens springer. Håll andan chatten. Var är den? Nej, nu försvann den i en buske. Nej, den är. Jag ser den. Jag har den på kornet. Jag har den på gaffen. Den är där. Lägg den ner nu. Den är rakt fram. Du kan inte missa den. Jag kan inte lägga ner bågen. Nej, skit. Du kan inte missa den nu. Där är den. Okej, vänta. Den kommer mot dig! Ja, lugn. Pappa Smurf håller sig i bakgrunden. Pappa Smurf. Men... Missade jag? Ja, det gjorde du.
Ja, vi går fram och tittar. Men fortsätt huka, det kan vara fler. Jag ligger ner. För jag vill inte, jag kan misstas för en sån här isjouren som ligger här borta. Ja, i alla fall om du ligger kvar en stund. Grovt över, säger Edith Ingmar. Det var det nog tyvärr. Var det över? Jag trodde det var under. Banani. Ja, alltså jag hade ju, det var skitlänge sedan jag sköt med den bågen. Och du hade inget sikte på din, eller hur? Hörde du den? Va? Nej. Deer? Jo. Nere vid stranden? Nej, räv fick jag. Jaha, det var att det står i 70 olika spår här. Vänta, jag ska markera var den där var någonstans. Det är en hjort här på kartan om du kollar. Jaha, där. Ser du den? Nej, jag bara hörde den. Betyder det att vi skiter i haren? Ja, om inte du vill ha den. Det är väl värt att donera pengar. Followers. Minst en 500 till insamlingen för den. Mats gjorde sitt bästa genom det, snälla. Det var inte gott nog. Jo, men alltså det borde ju vara... Den borde vara här nere vid stranden. Den är väl antagligen också vit som alla andra djur. Och som hela Trumps regering. Wow! Ajå! Ja. Jag tror att det kanske till och med är vitare än du. Till och med. Alltså, det är, ja. Jag tror inte man blir mycket vitare än att bygga modelltågsdioramer faktiskt. Nej, det är sant. Det är jag och 65-åringarna. Fast det finns en del i chatten, vet jag, som är i alla fall... Gör det? Tioåringar. Nu! Oj! Den är där borta. Hörde du den? Ja, jag hörde den. Bakom stenen här. Vänta, jag ser någonting, men jag vet inte om det är den. Det kan vara en pinne. Det var en pinne. Det är förmodligen. Den är en bra bit bortom den röda pricken. Ja. Men kanske om vi kan... man kan få upp frisikt om man ser den, liksom. Hej Carl, Carl Lundstedt, välkommen till streamen. Hej Carl. Nu ska vi se. Räv, det är mycket rävspår här, men de går åt fel håll, så jag tror att de är gamla. Jag har ett pärlhalsband av räv bakom mig. Ja. Oj! Level 2 i Arctic Fox Tracking. Vad roligt för dig. Så han bittert. Har du så lätt? Vad är du? Jag vet inte. Oh, men du... Något lätt som en groda. Det kanske var jag. Nej, men inte i, alltså i spelet. Ja just det, favorit i repris. Det var någon som svarade. Arctic Fox Tracking up. Den fortsätter åt det hållet alltså. Ja. Är det den som står där borta? Jag ser någonting. Det kan vara en pinne också. Jag kollar om det är en pinne. Alltså de är pinnarna. Åh jäklar, det är tre stycken som står. 4, 5, 6, hjorta. Var? 7. Vänta nu ska vi se. 1, 2, 3. 4, 5, 6 stycken. Rakt fram. Vad fan är du någonstans? Var är de? Jag är precis bredvid dig. Ja, rakt fram. Rakt fram bara. Kolla med kikan. Jag ska kolla kikan. Ja, jag ser något som rör sig framme. 1, 2, 3, 4, 5, 6 stycken. Oj, där. Jäklar. 7. Vänta. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nej, det är 6 stycken. Men det är ju bara honor. Ja. Oj, oj. Fram brukar... med K-pisten, säger Ingmar. Ja, faktiskt. De rör sig i honflockar. Hannarna är ensamma. Men vi skulle kunna försöka plocka en var med i världen. Samtidigt? Ja. Dual action dammsugarmunstycke? Double action. It sucks and it blows. Det blir som man säger att det var. Det blir superrent. Det gamla dammsugarmunstycket går knappt under köksbordet. Ja, det ska vi se. Köksbordet. Hur högt dammsugarmunstycke är alternativt lågt köksbord har du? Okej, men vi smyger fram lite försiktigt. Ja. Blå kommer här. Lägg oss på kullen eller något. Här till exempel. Grassy Knoll. Ja. Här blir det bra. Har du bestämt dig för vilken du ska ta? Jag ska kolla i siktet om jag ser om jag kan identifiera dem. För då får man en liten bonus på sina skills. Ja, du menar så? Ja, då ska nej, det går inte. De är för långt bort. Okay. Men skjuta dem borde ju gå. Vad säger du om de två till höger? Som går de som går tillsammans? Okej. Okay. Ja. Vilken ska du ta? Jag tar den höger, du tar den vänstra. Vad säger du? Ja, så jag tar den som försvinner bakom kullen. Ja, precis. Okej. Okay. Ja, ska du räkna ner då?
Ska jag räkna ner? Okej, okay, på tre. Alltså när jag säger tre så smäller det. Okej. Okay. Okej? Okay? Ja, jag är redo. Nej, inte, nej, nu gick den in bakom. Ja, jag ser det. Okej. Okay. Okej, okay, är du med? Ja, jag är med. Okej. Okay. På tre. Ja, på tre. Ja. Ett, två, tre. Ja! Jag fick min. Fick jag du fick din? Min också. Härligt. Snyggt gjort. Snyggt! Vi har lyckats med det där någon gång tidigare, men tror jag. Faktiskt. Vadå, snyggt gjort? Nej, men åh. Det tror du någonsin har lyckats med. Men alltså att vi har lyckats sänka standarden på humorn i Sverige, det har vi gjort flera gånger också. Jag tror det. Om och om igen. Jag ska tala de här spåren också. Anders Jansson vänder sig i sin grav. Han är inte ens död. Nej, men det är så illa är det. Ja, nu plockar jag min här får vi se. Oj, vad den ser förvånad ut. Inte så konstigt kanske. Nu ska vi se. Vad den ser förvånad ut? Body, liver, stomach, intestine. Det var ju inget bra skott, men den dog i alla fall. Här är din. Oj då, jag råkar klicka fram kartan. Så. Men du behöver... Jag tar en fin bild på det där. Nej, men du träffar verkligen rakt i svansen. Ja. Ja, du får posa. Jag sätter mig här. Så ska jag posa. Vänta, jag ska sätta mig här. Där. Vadå? Här. Yes. Nu ska vi se. Neck, shoulder blade, liver, stomach, intestine. Det var inte... Det var inte heller bra. Nej. Trophy shot. Lätt frånvarande. Du får skicka mig den bilden så jag har ingen aning om vad jag gör. Jag tar en bild med min mobil och skickar till dig. Ja, eller F12, det är Steam. Ja, just det. Ja, det tar vi. Jag tar en Steam-bild till dig. Och så gör vi. Oj, nej, nu spelar du The Hunter enligt mitt Steam. Ja, men vad kul. Den har märkt det nu. Viss fördröjning kan det vara. Så. Ja, det där är givet. Ja, jag är färdig. Holy crap. Men Björn. Ja, var det Björn? Och det är bara 8 minuter kvar tills vi vill nå 2 timmars markeringen. Vad känner du? Ja, ska vi köra 2 timmar? Så ger vi oss. Ja. Men... Jag ska upp 4:30 imorgon. Ja, då känns det ju väldigt givet. Men ja. Vad känner du med björnen? Ska vi försöka gå på jakt efter en björn eller ska vi... De sista 10-8 minuterna. Frågan är var de finns någonstans. Ja. Vi skulle ju kunna kuta lite. Hur ser kartan ut? Om vi kutar ner till bakom det här berget. Om jag inte ska rita lite. Vänta, clear. Så sikta någonting. Ser du en streck? Tracking level 2. Vad bra. Vad ska vi se? Ser du en streck på kartan? Mm. Är det inte det som du... Nej, det där är vad vi har gått, eller hur? Så ja. Det där... Ja, men då ser jag strecket. Ska vi gå så ungefär? Nu ska vi bara se om jag tittar åt rätt håll överhuvudtaget. Ja, men det gör jag. Ja, nej, men visst, jag följer dig och så hoppas vi på björn. Helt ja, enkelt. Och så kan vi kan börja med kuta en bit, för nu har vi ändå skrämt skiten nu allt inom 2 kilometer. Ja, det gör vi. Jag skulle nu säga att du behöver träna upp din... Du ser lite stel ut när du springer. Jag menar det, jag förstår inte. Ajå, hörde du det där? Nej. Det är ett ljud som låter som en groda eller något. Det kommer då. Det är mina skor. Kan vara det, va? New trail, harar. Ja. Adam Karlsson undrar om jag ska ha extra material i slutet. Jag kan inte ha extra material längre för att med YouTubes nya textkort i slutet så måste man avsluta videon omedelbart för att det ska funka med de här inlagda länkarna. I mobila enheter. Så att jag kan inte hålla på och tjattra hur länge som helst i efterhand. Så det blir inga extra material. Kan du ju, det har ju sett. Ja, det är sant. Okej. Okay. Vi kanske ska stanna till här där träden slutar. Så kan vi gå härifrån, så kan vi ta en kik. Fly, you fools! Varför får ni Gandalf-känsla för? Jag förstår inte. Varför? Gandalf-känsla, ja. Vad är Kolsva som säger? Klart det är Gandalf. And this is not the end, young master Merry Andrew.
This is not a rabbit. It's a bear. Oj, vad är det där? Ser du något? Av, ser du? Du står och vibrerar, det är det enda jag ser. Vibrerar? Ja, det är nu för att det är varm äntligen. Jag ser inga djur. Men en jäkla massa snö ser jag. Inte ett djur, verkligen. Nej. Ska jag köra Ronjas vårskrik och se om någonting händer? Nej. Ja, vänta, jag har det här. Tonårs Ronja blir dragen i håret ner för, ner för helveteskapet, det låter sådär. Vi går över den här... Kalle Fent skriver, nere på isen finns det isbjörnar, inte så långt in på land. Va? Vad menar han? Menar Kalle att... Riktigt. På riktigt, ja. I så fall leder ju då du oss fel, om Kalle... Är det isbjörnar? Va, men polar bears. Är det så? Lägg av. Är det det? Man kan ju inte skjuta i, den är ju för fan utrotningshotad. Jag ska kolla kartan, se om det står något om det. The Horn of Gondor, säger Kolsvart. Det var det du tog fram. Where was Gondor when the Westfall fell? Where was Gondor? Vänta nu här, jag hade ju en wiki någonstans där. Vad heter stället? Det heter... De är nere på isflaken i vattnet, säger Kalle Fent. Hej som Erland Wallin, välkommen till streamen. Det är Hunter Wiki. Men vad heter stället? Men det är du som har hostat. Ja. Nu ska vi se, det heter så mycket som någon slags ficklampa som har lagt in en länk till mitt i. Ah, svin. Nu ska vi se. White Rime Ridge. Och här finns Polar Bear. Okej, vi är dumma i huvudet. Polar Bear är isbjörn. Det är du som är... Det är du som är min... Jag är prao bara. Ja. Men det ser ut som det går att gå ut på isen här nere, ser du? Okej, okay, det gör vi det. Ja, men ska vi säga att vi försöker hitta en björn då, och så avslutar vi efter det? För annars har vi bara 4 minuter på oss. Ja, vi går leta, eller vi går och kollar isen i alla fall. Ja, det gör vi. Finns det inga björnar så är det inte så mycket att göra. Nej, exakt. Gissa på att Hedlund har sett Lord of the Rings fler än en gång, säger Mr. Flax. Ja. Jag hade en period där jag och min bästa polare hade, och min fru hade maraton en gång om året med extended versions, vilket innebar 14 timmar på raken. Så att ja. Så de är ju... De är så jäkla bra. Ja. Så jag förstår inte vad som hände med The Hobbit. Fick han en hjärnblödning emellan? Eller? De hade ju ingen manus, vad fan. Man hade ingenting. Det var bara pengar. Money. Talked. Ja, men det är liksom, de tog 3 böcker och så klippte de bort... Allt tjafs, allt oviktigt, tog bara med det väsentliga och gjorde 3 fantastiska filmer. Ja. Och de lyckas till och med få 10 med lite trams som Legolas som surfar på elefanter och så. Ja. Och sen tog de en bok som är, ja, några 1000 sidor mindre och gjorde 3 filmer av. Vad fan? Ja, det var någon gjort på berget. Det skiter jag i. Har gjort vad då? Kanske man ska huka sig, isbjörnar är ganska skygga, va? Ja. Så länge de inte dricker Coca-Cola i grupp och surfar på isflag. Ser du någon björn? Never toss a dwarf. Säger säger det där Ingmar. Jag vet inte hur man skriver. Det är med största svårighet, tror jag. Ja. Min favorit är fortfarande... Här ska alltså finnas isbjörn. Ja. Eller inte. Vi kan jag är så jävla pepp på Planet Earth 2. Och nu blev jag jättesugen på det när jag ser det här. Oh, vad var det då? Hjort. Jaha. Det är hjortarna som är ute och går igen. Ser du dem? Nej. Nej, de är uppe över krönet på den här kullen bakom oss. Undrar om inte jag ser dem. Ja, du där. Ja, då kanske du kan se upp. Jag går och kollar över krönet här och ser om jag ser... Nej, det var ett träd. Det var inte. Ja. Vi vill ju ha en björn. Hjortar duger inte. Nej. Ska det vara en björn? Undrar om det går att gå på den här isen förresten. Vi måste ju nästan testa. Jag menar, du har redan alltså, dött en vem, gång. Så... Nu ser inte jag chatten. Vem var det som att det fanns björnar och var är de i sådana fall? Ja, är de på isen eller var de på stranden? Var det inte Kalle? Carl? Carl! Från Walking Dead var det. Coral! Coral!
Carl! Ja, alltså. Jag klarar 4 avsnitt av den serien. Även fast jag följer serietidningen religiöst. Jag klarar inte av serien. Ja, jag har faktiskt lagt ner, efter nummer 100 ungefär så la jag ner komiken. Och serien tittar jag på för att mina vänner tittar på den. Så att jag sitter, alltså min fru och min svåger och min svägerska. Och det, vi brukar träffas. Så att jag, det är en social grej, men jag tycker, nej. Ja. Jag pallar inte med den, den var så jobbig liksom. Alltså, komiken var ju så mycket bättre. De går runt på isen, efter, säger Carl. Jag läste upp till 130 eller något sånt där. Kalle Fent säger, de går runt på isen, de kan även dyka upp mellan isflaken. Jag vet inte om han Kalle, trollar du oss nu? För att ja, jag ser... Jävlar, jag trodde det var en björn, men det var du. Jag har ju min isbjörnskosplay. Ja, men det är inte precis det. Holidays are coming, holidays are coming, holidays are coming. Jaha, alltså det är, isbjörnen håller ju på så på riktigt. Simmar omkring med en isflak och så. Ja, så precis. Kanske de gör här också. Säger som Stigstrand, ut på flacken. Men... Nej. Men jag ser ju inget. Det är stugan vi börjar, vi ser. Ja, den är på andra sidan, eller hur? Ja. Men det är inte en björn här. Nej, inte vad jag kan se i alla fall. Nu var det någon jäkel som skall i berget också. Ja, där ser vi, har gått en bit alltså. Ja, vi har ju det. Det ser man väl på Huntermaten. Vi har gått 2,5 kilometer. Det var inte mycket. Nej. Bättre kan vi. Fast jag dog ju halvvägs. Ja, det är ganska bra för a dead man att gå 2,5 kilometer. Var det där för någonting? Var det pixelcrawl eller björn? Pixelcrawl. Det var pixelcrawl. Ja, jag trodde du hade en ny fantastisk skärm som slapp sånt. Ja, nej, det är inte när jag kör i fönsterläge för stream. Ja. Tyvärr. Men det är nästan lite kul, för jag menar, det ska inte vara för lätt att se dem. Nej, nej, det är sant. För riktigt så ser man ju massor med löv som rör sig sådär. Det här... Att grafiken kan vara lite grovhuggen simulerar nästan det. Men vad tror du om... Ja. Alltså, hur kändes det då? Den delen utav det? Hur många gånger trodde du att det var så här... Åh, det är någonting som rör sig där i nya The Hunter. Och så bara var det ingenting. Utan det var ett Jag vet grafik. Inte. Det är lite mer högupplöst att säga. Mindre pixligt. Så det är lite tydligare när man ser. Men det är ju fortfarande mycket som rör sig i skogen. Mm-hmm. Löv som rör sig så. Skillnaden är väl att nu är det inte... pixlar som dallrar, utan nu är det faktiskt löv som rör sig. Det är ju lite awesome alltså. Ja. Nu är folk som frågar efter våra användarnamn på The Hunter. Jag tror att Mats är väl lite svårt att dölja i det här läget. Jag vet inte, jag kommer inte ihåg. Oj, ljud. Ljud, men vi tar inte av förklarliga... Ja, det var det. Jag tar av förklarliga skäl inte mot vänner request på... Vi vet inte, vi har ingen... Du är säkert jättetrevlig drevjagarna, men vi har ingen aning om vem du är. Och ni är rätt många som brukar skicka vännerförfrågningar, så jag blockerar ju er istället för att svara ja, för att det går inte, mina vänner. Det går inte att få 10 vänner-requests om dagen från människor som jag inte vet vilka det är. Och framförallt, och jag har sagt det förr och jag säger det igen, jag säger det med kärlek, men det går inte för en 33-årig man att ha 11 miljoner 10-åriga pojkar på sin vännerlista online. Det är raka vägen till fängelse. Gå direkt till fängelse utan att passera gå. I tjej, folk som gillade Hunter kanske inte 11-åriga pojkar, jag vet inte. Nej, men Eurotruck. Ja, det är sant. Det är inte ens en ko på isen. Nej, ingen ko. Ingenting. Nej, jag tror vi får runda av där, Mats, för den här björnjakten... Vänta, hör du något? Lyssna. Ja. Jag tror att det är någonting nära. Ge din utslag. Nej, det var en snigel. Det är inte så mycket att äta. Vänta, jag hör något. Jag hör ingenting. Hör du den? Nej, men jag ser någon falla ner bakom vallarna där borta. Han kommer joggande över berget. Gondor hears the calling. Gondor answers. The beacons are lit. Det här är ju verkligen det hornet. Kolla här. Det är ju ett horn också. Ja.
en liten applåd också mitt i det till Beatrice Holmström som skriver att jag kom in på kom in i Göteborg på flygskolan efter 3 år. Bra! Då blir du pilot som Mats. Jag önskar att det hade funnits så när jag var liten. Jag får ju betala för att flyga istället för att få betalt för det. Jaha. Du ser. What an age ni living, kids. What an age ni living. Mitt bakom örat liksom. Hörrni, först och främst... Isbjörn lyser med sin frånvaro. Ja, verkligen. Och först och främst alla followers som har tittat på det här live eller om du har tittat på det i efterhand. Tack så mycket för att ni har gjort det. Insamlingen ska kika på. 23 000 ligger den kvar på. Och vill du skänka någonting till min insamling Barn ska få vara barn, så får du hemskt gärna göra det. Det är allt för många barndomar som förstörs av konflikter och krig. Nu är det någon som skjuter på mig. När jag försöker vara seriös. Jag kan inte ana vem det är. Tänk om du hade kunnat träffa kaninen så där på samma sätt. Alltså, ja, jag är inte van. Jag ska rikta kameran så att folk ser det medan jag pratar och har grafiken uppe här. man ser ditt huvud i alla fall. Men, ja. Men tack så mycket alla som har bidragit hittills. Så kollar du efterhand på YouTube. Tack så mycket för det också. Inte kom du alls. Ja. För det står en jävla alv framför mig med Gondors horn och försöker påkalla uppmärksamhet att Sauroman vandrar över kullarna. Kan det bero på det? Jag vet inte. Tack så mycket för att du kollade. Länken till insamlingen finns här nedanför. Och 2 timmar Hunter blev det. Det var ju helt galet. Det blev det. Det är svårt att sluta när väl har börjat. Ja, det är det. Mats Nylund, min gamle simulatorvän. Tack så mycket för att du ville dumma dig med mig för barnens skull i 2 timmar, hörru. Alltid. Så vi får väl se vad som händer. Jag vet att du har ju under spelhjälpen så lovade du att simulatorsöndag ska komma tillbaka. I tyst, tänkte upp det. Nej, det var ju väldigt konstigt. Ja, lovade. Jag lovade att jag skulle se om det gick. Jag vet inte om det går, för varken du eller jag har särskilt mycket tid längre. Nej, vi har väldigt lite tid. Men kanske kan det bli, jag vet inte. Du får väl kommentera nedanför på YouTube om det skulle vara intressant. Nu står en kikare i mitt ansikte. Om det skulle vara så att det är intressant att Mats och jag, om vi har möjlighet och tid, det kanske blir i juni 2017. Det får det väl bli det då. Men kolla på nya The Hunter. Det skulle jag tycka var roligt i alla fall. Det vore skitkul. Gör någon special edition. Ja, lite så. Men vi får se. Vi kan inte lova någonting. Jag vet att vi brukar lova. Det är lite våran vana trogen att lova saker vi inte kan hålla. Men det handlar om tid för oss båda. Det är så mycket roligare. Det är ingen sport att lova sånt som man vet att man kan hålla. Nej, det är sant. men du, om man vill följa dig någonstans i sociala medier eller något, eller YouTube eller någonting. Har du någonting du vill dela med dig? Nej, inte direkt. Lyssna på Nördigt. Läs PC Gamer. Mest där jag finns. Tygla dina plugs alltså. Ta inte i så hårt. Ja, nej, men jag har inte tid att hålla på så mycket längre. Jag har ju som sagt ett jobb att sköta. Trafikledning. Då kan man inte sitta så här. Däremot lägger Ingmar upp instagram.com/matsnylund och twitter.com/matsnylund. Ja, okej då. Men jag är inte så aktiv. Instagram brukar jag väl lägga upp lite bilder. Twitter, not so much. Här står det, Sebastian, eller Kolsva skriver, Mats, härlig kille, ännu härligare när man vet att han jobbar med järnväg och vet var Kolsva ligger. 10 av 10, would play with again. Det kan jag säga till honom. Ja, det är bara tack att ta emot. Fast jag kallar Kolsva för en håla. Oj, jag ramlar ner i havet. Ja, jag ser det! Nej, men... Nu dog jag igen. Jag såg dig bara försvinna. Okej, jag har dött 2 gånger utan att se ett djur, då är det väl... Nej, då är det dags att lägga av. Då lägger vi av. Ja. Tack så mycket alla som kollade live. Det här, jag vet inte riktigt vad det här var för typ av underhållning, men någonting var det i alla fall. Vi hade i alla fall kul, det är väl huvudsaken. Jag hoppas ni hade lika roligt. Ta hand om er, sprid närkärlek, var rädda om er och tack igen Mats. Verkligen. Tack själv.